Ja, kära vänner. Ja, vad ska man säga? Det är rätt mycket tok, faktiskt. Och det blir rätt så motsägelsefullt. Det här är jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Minsann har vi sagt det förut. Det handlar om optiken, det handlar om att skapa bilden så att människor ser det som uppenbart vad det är som händer. Det blir självklart för människor och då får man ta till mått och steg ur det pedagogiska perspektivet som ja, man kanske finner mellan varven. Något övermaga rent ut sagt. Det är fantastiskt. Det är oerhört dramatiskt. Det händer saker i en omfattning och med en frekvens som aldrig tidigare har skådats i människans historia. Det beror på att informationsrörlighetsklimatet ser ut som det gör tack vare internet. Det handlar om the bullhorn på engelska. Det handlar om jallarhornet på gammal vikingska. Ja, kära vänner, vi har att ta i och det kommer att gå bra. Det är full kontroll på det här och det finns en mycket stark långsiktig strategisk planering för den utveckling vi ser spela ut sig framför oss just nu. Vi skriver den 7 mars 2022 och då börjar en ny vecka och nya veckor börjar som alltid med ett onsdagsmys. Ja, det är ju lite sådär speciellt, inte alls alltså. Det har sett likadant nu ut i många år nu när vi håller på med det här. Och det går fantastiskt bra. Det går fantastiskt bra. Och vad är det som går så fantastiskt bra? Jo, det är ni som går fantastiskt bra. Från hjärtat. På riktigt alltså. Utan sarkasm. Otroligt. Och ett stort tack för gåvor på Swish och Patreon. Ett stort tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Det är det kanske viktigaste av allting här nu. Ja, och ett stort tack för att följa Telegramtjänsten. Och vi kan väl lägga till att Telegram kommer att få en optisk roll här vad det lider. Men det är en lite annan fråga, så den håller vi på så länge helt enkelt. Det är en otrolig dramatik runt om oss. Och våra svenska ägardirektiv styrda opinionsbildningsmedier, de gör bara vad de alltid har gjort. Alltså de springer de ärenden som så att säga kontrollerar det här landet. Och det är inget annat. Alternativrörelsen. Ja, lite blek kan man väl säga sådär, men det tar sig ändå på sina håll lite grann mellan varven och de här mest så att säga intellektuellt vulgära uttrycken, de är ju liksom vad de är och det brukar ju faktiskt, jag kan ta ett pedagogiskt exempel som är väldigt lätt och som ni faktiskt kan använda de här idéerna med agender hit och agender dit och VEF och Schwabben och allt vad det är för någonting kommer på tal. Alltså, så kan vi ställa frågan om det verkligen är seriöst menat då från anförande part att är det så att World Economic Forum verkligen kontrollerar Five Eyes? Är det så? Eller är det så att de här underrättelsetjänsterna och underrättelsetjänstkollektivet faktiskt är rätt så avgörande för olika länders utrikesdepartement och de olika informationer som rör sig. Är det kanske så det är? Ja, det kan vara så. Och det förstår nästan alla på en gång. Men det här är en lite, vad ska man säga, en pedagog, så att säga, ja, en övning i pedagogik kan vi kalla det för i den meningen. Därför att från början är det ju lite grann som att då får man ju jaga lite grann för att få ihop någonting och gå med en liten här, men lite, men en god och som i Fritjof Anderssons paragraf. Men sen så växer det ju lite, om vi ska säga, organiskt av sig själv då. Då
får man fundera lite på vad man håller på med i det här. Och nu har vi ju, som jag har sagt hela tiden, att kommit till den punkten som skulle komma då, att det här kommer rulla in i Sverige utifrån, om vi har sagt att det ska komma genom Ukraina. Och jag är inte helt säker på att det är någon som säger emot att det händer en massa saker i Ukraina. Och människor i Sverige är otroligt brydda om det här. Ja, det är inte så att morsan ringer och vill prata om, och katten hör av sig liksom för att prata om Ukraina. Så illa är det inte ännu. Eller så kommer det bli, va? I och för sig. Och ja, men andra släktingar hör av sig till andra människor. Så här, så är det ju liksom. Undrar det jävla Putin och så vidare. Mm. Det är lite som med pengar och hundar och barn alltså. Jagar man då springer de alltså. Mm. Det ska man inte göra. Inte nu längre. Utan nu låter man mera stillsamt omvärldsutvecklingen trycka in den breda massan till oss. Genom att anföra argument i sak och grunder. Förklaringar på deras frågor helt enkelt. Vad är det här för någonting som händer i Ukraina? Är det så att det finns dokumenterad bevisning för att man har hållit på då med VMD-fabriker, alltså Weapons of Mass Destruction då till exempel? Är det så? Vilken roll spelar de här bränslestavarna i de här kärnkraftverken? Vem är det som levererar de här egentligen? Den här Tjernobylolyckan, alltså, hur gick den där till egentligen? Den här sarkofagen man har byggt där inne, vad är den till för? Varför har man byggt något sånt där? Det där är ju konstigt. Och så försöker man undvika alla de här yvigheterna som är fulla med fällor, eller så kallar det försåt. Det är liksom minerad mark lite grann. Så där. Man ska inte springa på de första djävulstyrkande bloddrickarna av de här. Det ska man inte göra. Nej, det är ingen bra grej. Alltså. Utan man måste nog kunna koppla ut det till, så att säga, ett vidare perspektiv. Vad egentligen, alltså, vad fyller det här för strategisk mening och roll i det här? Ja, vi kommer tillbaka till det ett antal gånger. Och en sak som händer i skuggan av alla andra händelser i världen, det är att en donna som heter Lina Ishak blir den första i Sverige att dömas för krigsförbrytelse genom att använda det av barnsoldater. Hon döms efter att ha tagit med sin 12-åriga dotter till Syrien där hon sen tränades och tvingades strida för Islamiska staten. Och det var under 2013 som den nu 49-åriga Lina Ishak tog med sina barn då till ett IS-kontrollerat område. Och ja, det där var ju lite konstigt sådär, och dessutom har hon varit gift då med någon lirare som var väldigt framstående imam här i de här sammanhangen, och det kan man ju tycka är lite konstigt. Jag upptäckte aldrig säkerhetspolisen det här, eller gjorde de det kanske, det här skedde med deras goda minne, skulle det kunna vara så kanske. De här underrättelsetjänsterna verkar hur som helst inte ha betett sig på det sätt som är det mest gynnsamma för befolkningen i allmänhet under, ska vi säga, någon gång alls, eller kanske. Det verkar väl nästan så, va? Mm. Vem är det som tjänar på de här konflikterna egentligen? Det säljs ju vapen där och så. Och sen handlar det om kontrollen över strategiska naturresursflöden och sådana här saker. Alltså utvinningskoncessioner. Och så handlar det ju om de gamla vanliga kontrollfunktionerna med telekominfrastrukturen. Och vilka var det som klev in i Syrien där egentligen när det här spektaklet började? Mm. Carl Bildt, han sa ju att det var nödvändigt för att då de moderata terroristerna, eller vad ska man inte säga så här, de moderata rebellerna sa man väl då, skulle kunna driva demokratiutvecklingen framåt. Carl Bildt, han var ju ansvarig även för ekonomi och demokratiutveckling i Ukraina. Det har ju gått rätt bra. Nu ska vi inte säga Zelensky, för det är med en sannolikhet gränsande till visshet, så på så vis att Zelensky ju vet exakt vad han gör alltså i det här. Det ska man också tänka på nu. Men lika förbannat så kan man ju inte säga att det är en demokrati, eftersom man har då fängslat då oppositionsledare och sånt här. Det är ju lite märkligt det där. Men vi kommer tillbaka till Ukraina. Ja, var inte oroliga helt enkelt. Och det här är ju bara en sak som kommer i flödena nu. Det är ju en enorm mängd alltså. Och människor börjar bli oroliga och tycker det här är obehagligt. Och det är ju liksom, det är inte att undra på helt enkelt. Och det är ju meningen också. Och dessutom är det så här nu alltså att det går inte att utvecklas om man inte släpper sina gamla kära föreställningar eller
känslogrundande värderingar. Det gäller människor överlag alltså. Tycker man allting lika så då tycker man ju allting lika, annars gör man ju inte det. Så det blir till att göra avkall på något om man ska vidare helt enkelt. Som människa och individ. Och det är bara då som samhället kan utvecklas, som individen utvecklas. Det vet ni ju. Och varför är svenska massmedier så tysta om svenska politiker, svenska banker och svenska företags inblandning i Ukraina? Kommer det här sig egentligen? Har de ingen telekominfrastruktur de där? Aldrig. De här energibolagen där alltså, och Bränslegatan i Västerås har ingenting med det där att göra. Det var så att när det gällde Wuhan-labbet så sa den forne amerikanske nationella säkerhetsrådgivaren Robert O'Brien att ja, de tänkte göra en film om den här Wuhan-historien, alltså precis som de gjorde med Ukraina. Nu verkar det inte bli så mycket film av det där just av någon anledning. Ja, och det börjar ju framträda i all sin icke önskvärda tydlighet att det här tycks vara någonting helt annat. Det tycks vara så att Sverige har fingrarna i tamme fan varenda kakburk. Och det handlar om en globalistfamilj som finns här i Sverige faktiskt. Otroligt nog alltså. Det är den där som numera är känd för att ha mutat den här ISIS-ligan. Ja. Det verkar vara som om liksom på något vis som den här mamman med dottern där och barnsoldaterna verkar ändå liksom på något vis gynna en gemensam part där på något vis. Alltså verkar inte så. Det är lite eljest kanske. Lite grann skulle man kunna säga. Ja, man vet ju inte hur det kan vara här i världen. Och det är ju en fantastisk korruption i Ukraina. Och det vet ju alla om egentligen. Men det talas inte om den nu. Varför inte? Är det någon som har missat då Clinton Foundation och att det här i Sverige är världens mest Clinton Soros-lojala land? Är det någon som har missat Postkodlotteriets bejublade insatser till att stödja Clinton Foundation? Är det någon som har missat Lukas Lundins givmildhet i de sammanhangen? Jag vet inte exakt. Är det någon som har missat de här talen? Talaravgiften där till Bill Clinton angående pay for play. Nej, jag tror inte det. De flesta ser det där nu, så det är inte så mycket att snacka om egentligen. Jaha, och det är ju en stor fråga naturligtvis. Den är ju global i den meningen och den största faran i det här anser då en del ligger ju motivskillnaden mellan parterna då, och det kan man ju säga att det är klart att det är motivskillnaden som är grunden, och den ena parten vill då framförallt destabilisera Ryssland för att komma i besittning av de här strategiska naturresurserna, för en sån resurstäthet och en sån alltså omfattning på naturresurser, det kan man inte liksom låta gro i baksidan på kåken och tro att det liksom inte kommer sticka upp hustaket efter en stund. Så är det nämligen inte. Det där är alldeles för stort för att få vara i fred. Så är det bara. Och det måste man tänka på. Det är så resonerar man, inget val liksom. Det där får det inte vara i fred. Det där är en gammal historia naturligtvis. Det har hållits på lite grann sedan Karl XII:s dagar i de här frågorna. Eller ja, till och med ens Gustav II Adolf ska vi säga. Men ja, det är ju bara så. Och Ryssland i sin del då strävar ju efter då någon form av säkerhet då. Och USA och de här paraplyorganisationerna som djupa staten håller sig med då, EU, NATO och så vidare. Det är ju lite andra motivbilder helt enkelt. Och under förespegling då att det ska vara demokrati och frihet och såna här grejer. Men i själva verket så ser vi vad det har lett till då. Har det någonsin lett till att det blev bättre någonstans där man har gjort de här interventionerna? Har det blivit bättre i ja, Libyen till exempel? Det blev det jättebra. Där Syrien blev jättebra i alla fall. Och Jugoslavien har inte varit något strul alls. Och så vidare. Hur kommer det sig att det är samma mönster att det går igen? Alltså?
Och det är lite samma tema som när det var då början på 1900-talet där, 1915 ungefär, med Sykes-Picot-avtalet där. Det var jävligt konstigt. Mm. Det var liksom härska inom söndring som gällde. Det tycks ha levat kvar, man skapade inte av den sunnisekteristiska extremismen och så vidare. Och som vanligt så hänvisar vi till de här föreläsningarna som vi har hållit i det här, och det är bra att känna till och bra att kunna. Och nu när oroliga släktingar hör av sig såna grejer, så är det väl bara att be dem titta på det här då. Det finns ju till och med översatt på engelska i den här, gällande den här spionfabriken då. Och det är en hel del människor som har sett dem här nu, så det går ju liksom inte att stoppa tillbaka den katten i någon jävla påse. Ja, jag vet inte om det egentligen är så särskilt oklart vad det här handlar om. Sen har man naturligtvis försökt klä det här i annan kosmetika då från västerländsk medias sida. Och det går väl så där alltså, helt enkelt. Det går inte särskilt bra, kort sagt. Eller för att säga det går jävligt värdelöst alltså. Ja, och det här är någonting som är helt givet då, att om man då från Ukrainas sida håller på med såna här VMD-anläggningar, alltså, eller tillverkning av det, alltså såna här, ja, ögas, stridsgaser och såna här grejer, och biologisk krigföring och sånt på gränsen till Ryssland, då är det nog fan bäst att man från rysk sida ser till att det här tar ett slut alltså, så inte de här börjar sprida sig till höger och vänster. Och för det kan ju bli lite, för vem som skulle få skulden för det här till exempel, om ja, det skulle ju bli lite tokigt, kort sagt. Mm. Finns det svensk inblandning i de här grejerna, tror jag. Man skulle säga så här, det skulle vara oerhört förvånande om inte Sverige sitter med fingrarna i kakburken, mitt i kakburken, eller utgör själva kakburken faktiskt. Rent ut sagt så där. Ja, det är ju lite speciellt det där just nu, så får man nog fan säga. Och ja, det är rätt så tydligt då det här mönstret, och det framträder, alla kan se det. Och det gör ju att antingen de vill eller inte, så tycker folk i allmänhet att nu måste dum Putin sluta. Vi orkar inte höra mer, för det här håller på att skapa någon form av kognitiv dissonans hos människor. De förstår känslomässigt att det här är fan fullkomligt orimligt alltså. Och att han bara skulle vara så jävla dum i huvudet. Men vänta här nu, var inte han på underrättelsetjänsten? De tar väl inte de värsta äggen dit? De psykiskt mest instabila. Det är inte de som rekryterat hit. Möjligtvis till svenska då, underrättelsetjänsten. Men det kan man väl nästan misstänka. Men det verkar ju liksom som att så kan ju inte alla underrättelsetjänster hålla på. Och om de var så där imbecila som Vladimir Putin beskrivs vara. Men vad fan har man inte gjort? Varför är vi där vi är då? Varför har de inte bara fintat dumhuvudet liksom? Luran liksom. Det kan inte vara så svårt. Om man är så imbecil som görs gällande i svenska medier. Det kan inte vara någon omöjlighet. Men så blir det naturligtvis inte. Och ja, Indien är en intressant faktor i det här, och inte minst utifrån det luriga perspektivet att det är det land som Ericsson har flest anställda i. Det betyder nog någonting i de här sammanhangen. Hanna Rannamodi där, han hade ju en liten mottagning där för Donald Trump. Han var succé, va? Var det väl? Och det får man väl anses som rätt klart nu att Xi Jinping, Vladimir Putin och Donald Trump då samarbetar och koordinerar det här alltså. Nu har det ju läckt ut telefonsamtal med Donald Trump också när han pratar med Vladimir och så här, och verkar ju väldigt, ja, det är konstigt, verkar ju ha snackat en del alltså. Rent ut sagt lite märkligt. Men svenska medier, vad säger de då? Ja, vad säger de egentligen? Bensinpriset över 25 spänn. Eller dieselpriset. Det säger de, ja. Och skam till undertecknad som tyckte att det där var ett larvigt skämt. Och det här kommer de folk begripa på 16 spänn. Jo, rössare. Det vart inte så.
Där sket man en lök stor som en pumpjävel, alltså snart en badboll också. Ja, Ryssland har alltid stöttat Indien. Vi är en naturlig och traditionell allierad, sa Gupta. Och samtidigt som man hävdade att Ukraina aldrig stöttat Indien i FN eller någon annan plattform. Och det kan man väl tycka är lite sådär speciellt. Alltså. Det är, ja, det är hinduerna det handlar om. Då Hindusenas nationella president Vishnu Gupta. Det här med Indien har ju en gammal historia. Det finns ju palminblandning där när det gäller kommunisten där, den här palmedutt alltså. Ja. Det där kommer vi att ta upp på den föreläsningsturné vi gör nu och sätter igång. Och jag vill slå ett slag för att det körschemat finns på Konus hemsida och det kommer anslås på det fria hemsida också. Och det går ett, ja, i ett antal platser då. Och det blir en avslutningsfinal i Stockholm. Stället talar vi inte om än av förklarliga, enkelt förståeliga skäl, ska vi säga och sådär. Men ja, det blir en massa extra arbete på det, så det väntar vi med. Men så blir det i alla fall. Jaha, vi mot dem alltså, är det ju fortfarande i de här sammanhangen. Och journalisten Peter Pomerantz, författare till den berömda boken om Putins informationskrig, skriver på Twitter att det är fel att använda begrepp som propagandakrig eller informationskrig om det Ukraina gör. Alltså till skillnad från Putin utgår Ukrainas kommunikation från en grundläggande respekt för medborgarna. Alltså det här handlar alltså om sådana styrande människor som Petro Poroshenko, alltså den här Willy Wonka-typen, chokladfabrikören alltså. Och nu säger inte jag alltså att Viktor Yanukovych, hans företrädare, där var någon höjdare, men han var åtminstone folkvald, inte någon ditsatt av Victoria Nuland och Jeffrey Pyatt alltså, och som finns inspelade dessutom. Märkligt att de här läckte, eller hur? Det var ju konstigt. De var inte så att de var avlyssnade hela tiden, och alla är avlyssnade hela tiden har varit det. Även då den djupa staten är alltså avlyssnad av någon som förstod att man skulle avlyssna först och sen kanske möjligen meddela sig när man tänkte göra någonting åt saken. Kan det vara så? Alltså, det är planerat verkligen. Det är ingen gissningstävling det här alltså. Det kan man, men snart måste ju det börja misstänkas. Så det kan man ju säga så här, man behöver inte vara så där skitsmart eller särskilt konspiratoriskt lag för att kunna räkna ut att man inte ger sig på den här typen av motståndare utan att ha en rätt så grundläggande strategisk planering som håller streck för lite påfrestningar i form av saker som kanske inte går riktigt som man hade tänkt sig. Men man måste liksom ha lite omfallsplanering där också, som också leder till mål. Ja, men det är nog så. Men det kan faktiskt vara bra att tänka på det här. Ja, och som sagt, det moderna kriget alltså, det handlar ju om informationshantering och ja, till 80%. Och informationskrig är essensen av putinism, säger då den här fina Peter Pomerantz, det är ju sån här spritkrydda, var det inte det? Jo, det är det. Jaha. Ja, nu ska inte vara sådana och börja dra några associationer på det. Men i alla fall, det är en syn på kommunikation där folket behandlas som dårar, inte som medborgare. Det är djupt cyniskt och utgår ifrån att alla ord är vapen. Zelensky behandlar folk som jämlikar, försöker engagera och inspirera dem. Det är inte informationskrig utan dess motsats, skriver Pomerantsev. Alltså. Och ja, det här med att behandla folk som dårar alltså. Jag vet inte, dårad, bedårad. Alltså vilseledd. Jaha. Vad? Språkvård? Nej. Svenska akademin. Skolväsendet. Medierna. Myndigheten, samhällsskydd och beredskap, psykologiska försvaret också. Det går absolut inte ut på att vidmakthålla några vanföreställningar. Det gör det inte. Men som sagt, man måste ta det här i delar. Man måste ta det i delar av elefanten. Det går inte att käka hela elefanten i en tugga. Det funkar inte. Det vet ni redan. Och
Det är därför det får gå så här helt enkelt. Och därför är det inte heller någon idé att springa och knuffa på de här människorna i allt för stor omfattning. De måste liksom börja vända lite, och helst ska de då ge sig på oss som går åt ett håll och förklarar att så här ser ut. Så traskar vi på där en liten här, en liten men en god då, va. Ja. Fri ande alltså, Fritjof Andersson. Och det är en paradmarsch. Om man lyssnar på texten ska man se att det är både kung Alfonsius, ja gud vet vad, vad det är i de här texterna. Det är ju alla, man skulle kunna tro att han har tänkt alltså, karln. Men så kanske det inte är. Det vet vi ju inte. Vi vet ju inte vad han tänkte, även om, och kände. Även om vi är aldrig så stora empater. Ja, lite sarkastiskt kanske från min sida. Jag beundrar inte det där. Jag tror inte de missar liksom det starkaste redskapet för att styra befolkningar i den meningen. Jag tror inte de missar psykologin och beteendevetenskapen. Nej, det var nog bäst att göra massa människor som så att säga stärker upp själva fundamentet för att det här ska kunna fortleva. Man skiter inte det helt enkelt. Vi låter vetenskaperna hänga fritt. Men är det någon som allvar tror på det egentligen? Nej, det tror inte jag. Jaha, och en av de värsta institutionerna för de här jävla dumheterna är naturligtvis kungahuset då. Och det är ju ett riktigt jävla spektakel. Och ja, efter 1809 så är det ju inte ens det längre alltså. Och från 1814 där så är ju så att säga kronan på verket på plats då liksom. I form av dyslexin. Och nu är det ju så här. Om Ryssland har exempelvis har belägg för sina påståenden om förekomsten av fabriker för framtagning av VMDs, alltså Weapon of Mass Destructions, så alltså massförstörelsevapen alltså då. Så kanske det vore klädsamt om hans majonnäs då taggade ner lite en smula på den här retoriken han håller sig med idag. Och det kunde han göra för sin egen arma skull kan man tycka. Och det är lite synd om honom faktiskt rent utav. Men jag tror inte vi ska hemfalla åt den typen av meddömkan i en allt för stor omfattning. För det får faktiskt vara så att verkligheten ska gälla. Och vi kan inte hålla oss med såna här, den här typen av reliker. Helt enkelt, det går inte faktiskt. Och om Ryssland exempelvis har belägg för det här, då blir det ju inte så bra alltså. Varför har inte svenska medier tagit upp det för? Är inte det allvarligt att det kan spridas massförstörelsevapen utöver? För ingen kan ju säga att det är en ordnad situation i Ukraina. Det var inte ens ordnat innan Ryssland gjorde den här insatsen mot de här VMD-fabrikerna. Det var det ju inte. Det är ju rena jävla kalankaköret. Det är ju liksom ingen som har missat hur det här går till. Men man bombat Donetsk och Lugansk i, vadå, 8 år av 14 000 döda. Och vad har svenska medier skrivit om det för något? Har de skrivit en rad eller ingen rad? Har de förbannat mig inte skrivit två, tror jag i alla fall. Jag har inte tittat efter alla publikationer som finns i landet. Men det känns inte det som det budskapet de har torgfört allra hårdast i alla fall. Det borde vi nästan alla kunna vara eniga om i alla fall. Jag tror det. Och det här är ju udda som fan kan man tycka då. För förekomsten av korruption i allt från Majdan till Hunter Biden och Clinton Foundation och liksom... Ja, det kräver ju förstås både läskunnighet och intresse då naturligtvis för att komma i kontakt med det. Men, och i varje fall det tidigare då är den faktiska anteckningen lite att majonnäsens familjs, ja, finns närvarande i landet. Det var ju liksom inte, det var inte läge att ta hit någon som fick en massa egna idéer om hur det här fögderiet skulle drivas. Det här skulle bli neutralt alltså. Man var på det klara med vilken typ av verksamhet och hanteringar som det här skulle innebära det här landet som sådant. Och återigen alltså, det egentligen man gjorde i Majdan-historien där, det var att man skaffade en stat som täckmantel för penningtvätt till exempel. Ja, och korruption som fan då. Inte minst av amerikanska statsförvaltningen. Och dessutom är det så här att det har man låtit ske från den sida som motverkar den djupa staten för att kunna skaffa belägg för att det är så. Teknisk bevisning alltså. Det är ju de här samtalen som hela tiden kommer ut hit och dit, och det på något märkligt vis går det där till, och nu allra senast med den här datorn där alltså, och om det här anfallet, men det kommer tillbaka till. Ja, det är jävla undligt alltså. Eller också är det ju inte dugg undligt. Eller också är det bara liksom ett tecken på att det faktiskt finns en långsiktig strategisk planering
Det är ju det som är strategi, alltså att det är långsikt. Det är djup på planeringshorisonten. Och det här är ju jättemärkligt att det ska vara så svårt att hålla i huvudet alltså. Och ja, kung Carl Gustav befinner sig under måndagen i Karlsborg då, där han närvarar vid standardöverlämning till livregementets husar på K3 då. Och men i talet till svensk militär vänder han sig till alla då, när han talar om Rysslands angreppskrig på krig på angreppskrig i Ukraina. Och om det nu är massförstörelsevapen det här handlar om i grund och botten, för att de här inte, för det är ju trots allt så här, då kan vi lägga till då, att om nu djupa staten blir tillräckligt pressad och de här jävla massförstörelsevapnena finns tillgängliga och ställa till det med, då kan man ge sig fan på att det kommer finnas någon jävla plasthjärna som agerar efter eget förstånd då. Och det blir jävligt olyckligt för jävligt många människor. Och så kan man inte ha det. Men när man skulle bomba de här fabrikerna då, utan att vara säker på vad som finns i dem, det är ju helt, det är så där alltså, kan man säga. Den logiken håller för vad den håller. Ja, precis. Det är inte ens nattgammal is på den hållbar, eller hållfastheten. Och han sluter upp bakom de här fördömandena som västvärlden ger då övriga EU-länder, och det strider mot folkrätten, säger kungen då, och sätter grundläggande fri- och rättigheter ur spel. Den humanitära katastrofen är ett faktum. Människor flyr från sina hem och sitt land, familjer splittras och oskyldiga dör då. Stavningen är väl så där kanske om nu, men skitsamma. Det är ju liksom mycket att häva ur sig alltså. Och vad som skulle hända om då man har då antrax och motsvarande stridsmedel, och då kan man snacka om att det kommer bli lite större problem helt enkelt. Och det kanske man ska undvika. Och då är det kanske klädsamt att hålla käften innan man vet vad det handlar om. Helt enkelt. Och om det är djupa staten som ligger bakom det här och som styr Ukraina. För vi minns ju som sagt det här med Viktor Nuland och Geoffrey Pyatt. Vi minns det där samtalet, fuck EU och det här. Hur man diskuterar Klitschko. Om han ska sitta med i det där. Men han är ju liksom, ja, jag ska inte säga att han är punch drunk på det sättet. Men ja, det är lite sådär alltså. Ja. Jag vet en bekant till mig som blev jävligt sur när han upptäckte att Klitschko, han tyckte han var, ja, ändå en boxare liksom sådär. Och ja, fan. Fan också. Det är sved. Ja, ja. Men i alla fall då. Ja, våra tankar går till det ukrainska folket, säger kungen. Sverige som nation bistår på olika sätt, ja, genom att skicka pansarskott för freden då. Och många enskilda och organisationer i Sverige och utomlands gör nu ovärderliga insatser för att hjälpa. Det som nu händer i vårt närområde har påtagliga konsekvenser också för Sverige, säger kungen och tillägger. Det understryker allvaret i och betydelsen av den svenska försvarsmaktens verksamhet. Ja, det kan man ju faktiskt säga, och därvid lag har han rätt då. Alltså, det är ju liksom ett gäng som pysslar med en kalanka-verksamhet för att understöda det militärindustriella komplexets försäljningssiffror. Det är ju liksom inget annat. Vad gör de här förbandsinstruktörerna? Vem fan är de instruerade nere i Ukraina? Är det de reguljära enheterna? Står det ingenting någonstans överhuvudtaget om vem de här reguljära? Vad fan, vaktar inte Ryssland de här kärnkraftsanläggningarna tillsammans med enheter från den ukrainska staten? Är det inte så? Jo, det är så. Är inte det konstigt? Kungen kan ju inte läsa, så det kan inte han veta. Liksom. Det är ju bara, de talar bara om saker för honom som han ska veta naturligtvis. Men och för övrigt var det SvD det här, kan man ju säga också. För sakens skull då. Och ja, börsveckan då upprepar köp Saab-aktien då. Det kan man väl säga är lite, ja, det går jättebra för de här vapenindustriaktierna. Jag säljer inte vi vapen, så gör ju någon annan det. Det är ju liksom devisen. Mm. Verkar inte den devisen liksom lite trög i huvudet? Verkar den liksom fortfarande lika så här smart liksom? Jag tycker det verkar vara liksom ett hål i pallet som inte liknar någonting annat. Faktiskt. För det är väl ändå så att om det mellan skål och vägg kommer dit hän att de här bolagen måste välja,
mellan att antingen lägga ner eller skapa konflikter. Ja, vilket kan det bli möjligen? Vilket kan det bli? Glasmästarens barn är svaret. Och det är ingen diskussion. Nej. Jaha, det är ju lite, ja, som det är då kanske, kan man tycka. Och ja, så har vi det här med ekonomin då, som vi kommer tillbaka till. Vad blir av allt det här egentligen? Och som sagt, är det skuld det här handlar om? Är betalningsmedel räntebelastad skuld? Skapar det ett allt snabbare växande likviditetsunderskott i realekonomin? Ja, kan det vara så? Det kan vara så. Mm. Fram till skuldmättnad går det bra, men sen jävlar accelererar det alltså. Det kan man säga. Mm. Vad står vi nu då? Det är inte skuldmättat. Nej. Man lånar inte för att betala räntor. Nej. Nej. Gör man inte, nej. Och naturligtvis, man måste försöka gömma det här bakom någonting. Man kan inte bara erkänna att nej, men vi har haft ett dysfunktionellt system, men alltså 1931 i sin absolut yttersta potens, bromsat av någonting som heter Glass-Steagall från början, lite för synskull mest. De blev ändå tvungna att ta bort det. För det skulle i ditt hem, måste ju kunna expandera kreditmassan. Och då fick det bli alla möjliga vidlyftigheter på slutet. Allt från skuggbanksystem konstruerat då av en mycket fin kvinna då från JP Morgan, som för övrigt är bekant med vår nuvarande statsminister förresten. Och ja, och ja, sen till kriget mot terrorismen då, för öka den offentliga konsumtionen då, genom de här underleverantörerna hela tiden. Mm. Och sen är det ju en lång räcka då. Men det här visste man inte om, så det kunde ingen räkna ut det här. Ja. Och ja, räntan stiger då, tänker man då kanske. Jaha, det är nog som det är med den saken. Ränteproblemet blir nog knappast mindre av att man gör det större. Det kan man ju säga i alla fall. Jaha, och Ericsson igen då. Kommer tillbaka till det, så vi behöver inte ta det så många gånger. Och Finland, deras företag lämnar Ryssland. Är inte det fantastiskt? Jo, det är det. Det hörs liksom i tongångar så här. Liksom. Vad kan det sluta med det här? Och sen ringde Joe Biden till Magdalena Andersson i fredags. Hur ofta händer det liksom? Ja, ja. Och vad sa förra svetsloppan, eller på sig med statsministern? Vad sa han en gång när han träffade John Kerry? We're not drunk yet, Mrs. State Secretary Kennedy. Jaha. Var inte det konstigt sagt? Egentligen. Och Donald Trump sa att Sverige var ett litet land. Men vast. Väldigt vast. Till och med. Ja, jag vet inte vad det där kan innebära. Ja, vi får väl se om det kommer fram något helt enkelt. Det här med Ryssland då, som ska isoleras och inte få vara med på fantastiska Ericssons olika begivenheter. Alltså. De sitter stilla i båten och bara, ja, okej, vi förlorar. Eller är vi inte så? Nej. Kanske Xi Jinping upptäckte det här någon gång tidigt. Någon gång när någon gav bort typ, ja, ska vi säga, telekominfrastrukturkontrollen till Ericsson i Kina. Mm. Ja, kanske det. Kanske var därför kanske man startade Huawei. För att kunna spela upp det här. Kanske det, kanske. Redan där på 80-talet alltså. Oj. Mm. Det var ju länge sedan faktiskt. Och ja, det är ju naturligtvis väldigt lång tid att tänka sig att man har planerat det här, man inte ens klarar av att komma ihåg vad som hände under Syrienkonflikten för mindre än 10 år sedan. Så är det ju. Och här ska man helt plötsligt titta över
flera decennier, det blir ju jättekomplicerat. Men det är bara en fråga om övning alltså. Att kunna väva de här mönstren och ingenting annat. Och som sagt, man har förberett sig för det här som nu kommer sedan länge. Och det blir vad det ska bli av den anledningen. Och en av anledningarna till att vi är säkra på det är till exempel det här som händer i Ukraina med den här datorn alltså. Och det kan man ju tycka är kanske lite billigt då på det viset. Men samtidigt är man ju tvungen från den sida som bekämpar den djupa staten att på något vis markera att vi vet faktiskt vad vi håller på med. I den meningen. Och vi har avlyssnat allting hur länge som helst. Allt ifrån de här olika valhistorierna som man har låtit spela ut sig för att kunna belägga att, eller kunna belägga förekomsten av en massa olika felaktigheter eller direkta brott helt enkelt som begås för att kunna hålla den här strukturen på plats. Och det måste få ett slut och det kan bara ske på det här sättet. Det går inte på något annat vis. Kiev planerar alltså att attackera Krim i morgon den 8 mars. Alltså, men det blir ju svårt nu då när Gud och hela världen har upptäckt det. Och det gick till så att man så att säga, hade en dator. Man hittade en dator helt enkelt. Det är ju lite så ovanligt att det ligger sådana här eller NATO-datorer och skräpar här och var. Men det var ju lustigt nog också i anslutning till någonting som hade med den här högra sektorn eller vad man kallar det för då i Ukraina. Det har med ASO-bataljoner och det här att göra. Mm. Men det blir konstigt. Och man får ju liksom vara helt körd i fallet om man inte klarar av att tänka ut följande. Va? Vi utgår ifrån det här med ISIS då, va? Till exempel. Det första som hände när ISIS började gro, eller rättare sagt, det var säkert innan det började gro också. Det var givetvis det att Ramzan Kadyrov skickade dit en massa muslimer. De är muslimer med det här i Tjetjenien. Mm. Sådär. Jaha. Och infiltrerade det här. För det här måste ju städas ur. Man måste ju ha reda på vem fan är det som pysslar med den här typen av skittillställningar som ställer till det här. Vad är det för någon? Ja. Och den här 20, och det är ju rätt så säkert faktiskt det här med att om man nu hade gjort det då så att säga. Kanske runt 2012 eller sådär. Eller kanske ännu tidigare naturligtvis då. Arabiska våren och det här. Ja, hur egentligen alltså? Den här högra sektorn. Det finns ingen risk att man infiltrerade den direkt. De här liksom brödgänget där liksom som, ja nu har de ju inte jumpa någon nu. Det finns ju så mycket militär parafernalia att köpa på internet. Så alla har ju köpt jättemycket grejer så där. Så de ser ju ut som de skulle kunna vara någonting på det viset. Men ja, jag vet inte. Ja. Är det verkligen så jävligt det där? Eller ja, kom någon på liksom att, fan... Ja, hur som helst i alla fall. Nu har de haft en jävla otur då alltså. Man planerar alltså från Kiev sida att attackera Krim och republikerna Donetsk och Lugansk. Alltså de här Donbass-republikerna alltså den 8 mars då. Detta bevisas dokument som upptäcks vid högkvarteret för högersektorn alltså. Den offensiva operationen utvecklades under NATOs befäl också. Och NATO-vianerna planerade att påbörja en invasion samtidigt i två riktningar och att attackera Krim från land och hav. Allt detta bevisar tiden för i Ryska federationens inledning av en särskild operation för att ge hjälp till Folkrepubliken Donetsk och Luhansk. Det har gjort det omöjligt att genomföra fiendens planer på att förstöra hundratals och hundratusentals civila liv alltså. Och både i Donetsk, Donbassregionen då, och på ryska Krim säger chefen för DPR Denis Pushilin. Mm. Är inte det konstigt att man hittar en dator med det här? Men nu slås det inte ut någon offensiv så det kan ju då man tolka som att det där var bara fablernas värld. Mm. Men det är ju det där med en sån här dator alltså. Och forensisk bevisning alltså. Så att säga, går det att se när det här har skrivits och IP-adresser och vad är det här för någonting? Och kanske skiten till och med har filmat datorn ut. Alltså man vet ju inte.
Det skulle ju kunna vara så. Det visar sig ju senare, ska vi se här, att John Durham, han har i alla fall haft massa, ja, sådana här FISA-godkännande på massa saker. För han har ju samlat ihop en massa grejer som man inte rimligtvis kan samla ihop utan att ha en massa godkännande. Men det har det varit tyst om. Det har varit avlyssning på hela skiten. Allt ifrån Russiagate till jag vet inte vad. Ja, och advokater har blivit avlyssnade också. Ja, det är också. Advokater som försökte komma undan. Advokater som försökte spika igen Sassman-fönstret, alltså Sassman. Jaha. Ja. Ja, men man, det är ju liksom till och med spelat in hans sökningar i databaser. Och om det är någonting som man skulle kunna säga är det som Trey Gowdy hävdar är mycket ovanligt, att folk erkänner att de tänker begå brott, så kan man ju säga så här, att hur man håller på och söker i databaser visar ju åtminstone att man söker efter en given typ av information, och den typen av information kan man ju sätta in i ett sammanhang då. Ja. Eller rättare sagt, man kan exkludera en massa andra sammanhang och kanske rent av utröna att det är ett enda bestämt sammanhang där endast kan handla om. Så kan det vara också. Mm. Det ska man nog tänka på nu. Ja. Som sagt, det är ju lite speciellt. Och det här med elen och energin är ju naturligtvis nya friska rekord. Och det är ju tragiskt att konstatera att det ska behövas. Men nu gör Elon Musk en insats i det här. Och han säger att vi behöver mer olja och naturgas och kärnkraft. Och det kan man ju tycka verkar lite märkligt med avseende på att hans stora nisch i sammanhanget är ändå elbilar. Och då gör han så här ändå. Han gör gällande på något vis att tiden för den här omställningen, den medger liksom inte att man använder annat än vad vi har. Alltså det går inte bara att hoppa över och sen ska allting stanna och människor ska dö och det ska bli det ena och det andra. Nej, det går inte. Det kommer inte fungera. Människor vill leva, de kommer inte acceptera att det blir så. Faktiskt. Ja, Per Holmgren kanske då. Men han säger ju att man inte ska åka Vasaloppet längre. Nej, det var inte så han sa. Ja, visst, vi kommer tillbaka till det. Jaha, och Rysslands invasion påverkar alltså den svenska skogssektorn, har man kommit fram till då i dagens juridik. Och det här med svenska naturresurser. I Norrland har vi ett Indien, om vi blott förstår att rätt utnyttja, det vill säga om vi förstår att rätt trycka ner Norrlands befolkning som Stockholms byråkrater plägar göra. Det är ju själva kvintessansen ur det resonemanget. Mm. Det där måste folk faktiskt sätta sig in i och förstå vilken värdegrund som egentligen som borde föreligga i vilket sammanhang. Och det gäller naturligtvis inte de som varit utsatta för det här i en 500-600 år, som numera inte har en vidsyn som sträcker sig över stövelskaften. Man kan väl säga så här, i Norrlands inland är nog inte geopolitisk analys det ämne som kanske sitter främst uppspikad på väggbonaderna i köket. Nej. Det är egen härdig guldvärd och sånt som står där. Ja. Sen att man måste är ett jävla beroende av ett samhälle ändå, det glömmer man liksom bort i det här. Ja. Då har vi kommit till en gammal välkänd käpphäst då, och det är i Dagens Nyheter som en Carl Johan von Sett säger att pengar kan förstöras med ett knapptryck. Räknade Putin med det här? Naturligtvis gjorde han inte det, för då skulle ju någon ha sagt något. Men den här herr von Sett då, ja, men om man ska säga så här, om man ska se ut folkbildningsperspektiv, så kanske inte det här är den mest imponerande artikeln i hela historien. Men det är ju i alla fall en vändning lite grann då, så näsan i rätt riktning. Och man kommer fram då till att vad pengar åtminstone är för någonting då. Och Magdalena tycker ju inte att det är ett problem då att allmänna betalningsmedel består av räntebelastad skuld. Det säger hon ju frejdigt och hänvisar till det fria sidan då på YouTube där, och där har hon svarat på det. Hon sitter ju där
Och ja, det kan man ju tycka liksom är bra då så här. Men Vladimir Putin och Xi Jinping och Donald Trump, de tycker nog faktiskt att det här är ett stort problem, oavsett vad Magdalena tycker. Sen att det är hennes, eller hans, Donald Trumps efterträdare sitter och ringer till Magda på fredagskvällarna. Det kanske säger någonting det också, jag vet inte faktiskt. Och de kanske till och med har planerat det här strategiskt för att komma till rätta med den typen av problematik. Så kan det kanske vara. Men DN har ju alltså ett anslag i artikeln på det viset att det här är ju ett ryskt problem. Och Ryssland står på randen till en finanskris. Rubeln rasar och landets banksystem gungar. Omvärldens hårda sanktioner har slagit centralbankens kassakista i spillror. Hur det hela hänger ihop kokar ner till frågan, vad är egentligen pengar? Och där, det är ju så att säga lite anmärkningsvärt ur det här perspektivet att den här typen av frågor är ju inte de vi har sett så där jättemycket. Sen är ju resten av den här artikeln är ju inte så där skitvass i analysen om man säger så, och framförallt inte särskilt pedagogiskt förklarande. Och en del saker utlämnas naturligtvis överhuvudtaget om det här med skuldmättan och ackumulerade räntekostnader och sådana grejer. Men i alla fall, vissa saker bara funkar. Pengar till exempel, de flesta av oss tar för givet att det finns pengar och att det fungerar som det är tänkt. Att man får pengar som lön eller pension och att det därefter sitter på kontot och man kan ta ut dem eller använda dem när man behöver köpa makaroner och blöjor och betala räkningar. Det är folkligt skrivet i alla fall kan vi säga. Så det är en sån riktig folkprosa. Ja, kanske det varit ett av Putins stora misstag att inte tänka närmare på frågan, vad är egentligen pengar? Och som sagt, det är ju en fråga om vad man tror då i det här. Och jag vet inte hur det är med så att säga, den strategiska bildningsnivån på här från sätt då. Men jag kan i alla fall med viss fantasi tänka mig att om de lägger ihop Donald Trump, Xi Jinping och Vladimir Putin så kanske de skulle kunna tänkas komma till åtminstone förbi ansatsen i tanken att det spelar nog en roll vad pengar faktiskt är för någonting. Det kan ha en betydelse så att säga. Och det handlar naturligtvis om det här systemet och då återigen då att det här vad man säger i internationella medier på det sättet och det får man ha ett överseende med nu, för de är inte riktigt likadana som vi är på det sättet i sin psykosociala bildning. En del saker är vi lite annorlunda och till och med lite bättre ur en rad olika perspektiv, men definitivt sämre ur andra då, så det jämnar ut sig på lång sikt. Och om vi ska ta till exempel X22 så är det ju så att säga, det är the private owned Western Central Banks så alltså. Och det är liksom själva centralbanksprylen som gör det här, men det är ju liksom inte centralbankerna i sig som är problemet i Sverige där och det är som sagt, de kommer inte åt någon funktioner i, de kan inte påverka bankernas skapande av lån överhuvudtaget, de kan liksom inte tvinga bankerna att göra lån, så är det också. Ja, och sen återigen det här med the great reset och såna här grejer. Alltså problemet är skuld, räntebelastad skuld, ja. Och den ackumulerade räntekostnaden har växt så långt så att man måste låna för att betala för tidigare skulders räntekostnad. Ja, det räcker liksom inte. Tillväxten räcker inte för att möta den här räntekostnadstillväxten. Den organiska tillväxten räcker inte för då. Och nu käkar den ackumulerade räntekostnaden upp allting helt enkelt. Mm. Och det här är ju liksom ingenting man kommer från. Men att inte Xi Jinping och Vladimir Putin och Donald Trump med sina då staber och den strategiska kompetensen de skulle kunna räkna ut det här, det är väl liksom kanske kanske skriver han ju då, alltså, har det varit ett av Putins stora misstag? Ja, kanske. Det kan vara så alltså. Men man får nog ändå vara ärlig här och säga, men det är inte så trovärdigt, det är det inte. Det är faktiskt helt otroligt. Så är det inte, kan man nog dra till med. Utan att skämmas eller darra på manschetten. Om vi säger som så då. Nu gungar rysk ekonomi. USA och EU har avfyrat ett batteri av sanktioner mot landets företag och banker som är tyngre än många hade kunnat föreställa sig. Ja, en sak är alldeles uppenbar i alla fall. Det är att svaret kommer bli rätt så symmetriskt. Så. Och det kommer bestå av en expropriation av
utländskt ägda tillgångar, alltså företag och pengar i Ryssland. Så, precis som väst utsätter Ryssland för. Och då kan man ju undra då så här lite grann att, ja men borde inte då, om man nu utsätter då Ryssland för det här, borde man inte först göra bedömningen då? Men vänta då här då, hur mycket har utlandet investerat ur ett ryskt perspektiv i Ryssland och hur mycket har Ryssland investerat i utlandet? Är det så att det kanske är alla som har, eller i alla fall de flesta som har investerat i utlandet från rysk sida, så att säga, i de här ryska oligarkerna? Det kan man ju säga. Men är det verkligen Kremls vänner det alltså? Som har skott sig så in i helvete? Är det Vladimir Putins polare? Är det så? Ja, det finns ju faktiskt lite mediamyter om att det är så att han är världens rikaste människa. Men är det trovärdigt verkligen det där? Ja, det måste man faktiskt ta ställning till. Man måste läsa på lite kring det här. Vem fan är Bill Browder? Vad är Magnitsky-akten i det här? Mm. Och som sagt, om det blir ett symmetriskt svar på det här. Ja, det är uppenbart att det är fler som är intresserade av ryska naturresurser i alla fall. Det är inte så att Ryssland som land investerar i utvinning i andra länder och naturresurser i någon stor omfattning. De har som räcker den delen. Redan där borde man kunna se en viss proportionalitet som skulle få en att tycka att fan verkar så jävla smart här. De svarar liksom symmetriskt. Och då fryser de alltså ja, så här x antal miljarder i investeringar som Ryssland har utomlands alltså. Mm. Och då skapar de en möjlighet för Ryssland att frysa allt BP och Shell som vi har tagit upp direkt, pang. Kan Ericsson beröras av det här, tror jag? Kan det vara så att Ukraina-grejen rullar in i Sverige genom Ericsson? Kanske det redan är igång. Ja, vem vet. Ja. Jaha, och som sagt, den kanske hårdaste av alla åtgärder är den som har införts mot Rysslands centralbank. USA, EU och Japan har fryst stora delar av landets valutareserv, en av världens största. Enligt osäkra beräkningar handlar inom parentes då alltså. Beräkningar handlar om nästan 400 miljarder dollar eller 60% av reserverna som centralbanken inte längre kan använda. Och som sagt, det är vad det är med den saken. Och man kan se det som att alla dessa dollar då, euro och yen, har blivit ogiltigt förklarade. Ett sparkonto är nästan lika stort. Ett sparkonto nästan lika stort som hela BNP har blivit oanvändbart. Vart tog pengarna vägen då? Ryssland har en av världens största guld- och valutareserver, men sanktionerna kan ha trollat bort mer än hälften alltså. Vart tog pengarna vägen? Rysslands centralbank äger visserligen också guld, men ja, dessutom har ett lager med fysiska sedlar i olika valutor. De påverkas inte direkt av det här då. Men att omvärlden kan trolla bort en så stor del av de ryska reserverna visar en viktig sak med pengar. Det kan nämligen nästan alltid ha en motpart, eller det har nämligen nästan alltid en motpart, och jag tror det regleras i Maastricht-fördraget om jag inte minns helt fel, och det gör jag inte faktiskt, men guld kan man ha ett val för sig, men den formen av pengar vi är vana med innebär alltså en levande länk mellan två parter i ett system, och pengar är skuld, alltså det här är Dagens Nyheter nu vi pratar om, alltså inte konspirationssidan karlnorberg.se alltså. Och det här hade man inte fått sagt för 20 år sedan, eller det fick man inte säga det, absolut inte, det var förbjudet, för då fick jag den här dåren Åkesson på FRA efter mig. Ja, pengarna jag har på mitt konto är till exempel ett lån från mig till banken, från bankens, eller ur bankens perspektiv heter det inte från, utan ur bankens perspektiv är pengarna en skuld till mig. Det är en förbindelse vi har. Alltså bankerna skapar alltså en fiktiv inlåning. De kallar skuldbrevet för en inlåning alltså. Och bokför det nominella beloppet som en skuld till den som är skuldsatt alltså.
Så, och där i det ögonblicket skapas pengar alltså. Och sen sätter man dem som en tillgång för den skuldsatte på ett konto. Medan banken då har en fordran på den skuldsatte i den delen. Det är ju liksom inte skitsvårt det här. Jag tror vi har gått igenom det flera gånger än vad jag kommer ihåg i alla fall. Och även vad andra kommer ihåg. Så är det i hög grad även med de ryska reserverna alltså. Och en stor del hålls alltså i form av statsobligationer, alltså statsskuld i värdepappersform alltså. Det är också skuldhandlingar. Det spelar alltså ingen roll vad man sätter för fancy etikett på de här då. Det finns ett nominellt värde, alltså en siffra. Ja, det finns en löptid på det här och det finns en räntenivå. Det är ju liksom de tre storheter som definierar vad det här handlar om för någonting. Ja, och det är ja, bara det är bara som det är liksom. Men det är för att det liksom börjar stå här nu i Dagens Nyheter idag, så är det kanske lite värt att notera då ungefär vilken nivå det börjar på. Och det är ju liksom, ja, förr var det då de här statsobligationerna var ett papper, och det är det inte längre, utan nu är det här elektroniskt liksom. Och ja, att EU och Japan också var beredda att trycka på knappen, ja, det kanske inte var riktigt lika väntat då. Men hur blir det att vänta här nu då? Finns det inga andra som är skuldsatta lite grann? Jo, men det gör det va? Jag tror Japan har lite statsskuld. Kanske. Det kanske de har, ja. Ja, det japanska börsen, är det något lurt med den i så fall? Jag vet inte. USA har ingen statsskuld i alla fall, det vet vi att den inte har. Det har, för då skulle de ha sagt något. Men det har de ju gjort förresten, ja, just det. Alltså. Ja, men jag vet inte. Det är liksom, ja. Risken att utsättas för amerikanska sanktioner verkar centralbanken ha tagit med i sina kalkyler de senaste åren. Men att EU och Japan var beredda att trycka fram var alltså inte så väntat. Att nej. Och nu har ryska myndigheter ett stort problem på balsen. Det har att göra med den där förbindelsen vi alla har med vår bank. Vi har pengarna insatta som vi i princip kan använda och ta ut. Alltså det här beskriver man då att bankerna har i sin tur utlånade till andra företag och hushåll. Och de sitter liksom fast där. Ja, jag vet inte. Därför kan alla kunder i praktiken inte ta ut sina pengar samtidigt. Det går inte. Denna obalans är inbyggd i hela idén med en bank. Det är märkligt det här alltså, vad de håller på. Därför kan alla kunder alltså inte ta ut sina pengar samtidigt. Konstigt. Problemet som vi nu kommer till är att ryska hushåll och företag har stora belopp i dollar och euro insatta på landets storbanker, men det är alltså inte pengar som egentligen finns till hand, så nu är bankerna dessutom utsatta för sanktioner utomlands. I normala fall hade centralbanken kunnat mobilisera valutareserven och säga allt som ni har i dollar alltså, och euro på banken kan vara lugna för de här, alltså, vi kliver in med pengar om det behövs alltså. Men ja, de här pengarna har ju just blivit ogiltigt förklarade då alltså. Plötsligt har det uppstått ett stort vakuum på utländsk valuta. Bankkunder befarar en kris i system och rusar nu även efter de inhemska pengarna, rubeln alltså. Men de finns inte heller till hands alltså det här. Det är ju konstigt det där. Det blir liksom ett hål i balansräkningarna där alltså. Ja. Ja, omvärlden har med andra ord satt en boll i rullning som, om den inte på något sätt stoppas, så kommer den leda till en rysk finanskris. Och möjligen kan ju alltså Vladimir Putin, Xi Jinping och Donald Trump ha tänkt på det här. För att i samma gäng i bakändan på det här banksystemet, alltså Åsa-Nisse och ja, Bank of International Settlements, och som i sin tur är grundat på då, och att man gör de här grejerna med det reformerade tyska banksystemet då, ja, efter det här 1931 när man inför den där då. Ja, BIS alltså. Men det var nog inte planerat det här på något vis. Och man kunde framförallt, man har inte haft så lång tid på sig bara sedan 31. Och som vi har sagt, det här är ju långt tidigare naturligtvis. Men man får ju börja resonemang. Man kan inte börja varje resonemang liksom på stenåldern. Då kommer vi aldrig hit. Vi får göra det i bitar helt enkelt. Vi tar elefanttuggen här. Så. Ja, det är
myndigheter i USA och Europa säger nu att att risken för att den krisen ska smitta är liten. Det är klart att säga det. Ryssland har ingen stor ekonomi och bara ett fåtal europeiska banker påverkas direkt av oron. Och det företräder sådana banker som tvättar pengar då, som tillhör den djupa staten faktiskt i Ryssland. Men vad är egentligen pengar? Det är en spegling av ömsesidiga beroenden. En länk i ett trassligt system som ingen riktigt överblickar, och det är väl det Stefan Ingves kallar för den begränsade abstrakta höjden på det intellektuella tänkandet här. Alltså, men så jävla svårt. Han ska fan inte tro att han är ensam om att fatta, för det är han inte. Det är inte så jävla svårt. Det är klart att inte alla är så att säga spantade för att hålla på med den typen av analyser heller, men det är samtidigt inte så in i helvete svårt i alla fall. Det är det inte. Man måste vara lite, jag ska säga abstrakt lagd då. Och därför är det ju så att det är ju inte jättebra alltid att hålla sig med en prosa som min till exempel. Det går ju liksom inte hem överallt. Det är bara att fatta det alltså. Och det har jag fattat. Och därför gör jag det jag gör. Och sen gör andra det de gör. Och sen så når vi de här som befinner sig där den här typen av retorik biter lite grann. Då når vi dem, fast genom en kedja då. För vi måste någonstans hålla vakt på vad som sker längst fram också. Annars kommer det leda illa, det är helt säkert. Det har vi provat länge nu, det ska vi låta bli helt enkelt. Ja, förstör pengarna och då kommer inte bara påverka en part. Oväntade saker kan hända. Centralbankerna även hos oss får ha beredskap för det. Man ska väl säga så här, måste ha beredskap för det. Men det kommer liksom en följdfråga. Det får aldrig hända skulle man kunna säga. För då kan de inte ha någon beredskap för det. Och där är vi nu. Det har vi sagt några gånger. Och så långt fram är det nu, så här är Dagens Nyheter. Det här är en riktig vattendelare. Toppen alltså. Ja, då kanske själva syftet bakom skapandet av Interpol börjar komma i ljuset av verkligheten, skulle man väl kunna säga, när man från brittisk sida begär att Ryssland ska uteslutas från Interpol alltså. Och vad är det så jävla viktigt för, kan man ju tycka då? Och ja, faktiskt, nej, jag har ju sagt det många gånger här, att man kanske ska titta efter lite på den här Interpol-organisationen och se om det är något som är anmärkningsvärt. Man kan ju slå upp de här cheferna som har suttit där till exempel och titta om det är någon speciell typ av människor. Och tittar man på tiden och sådana här grejer, vad hände i världen, vilka intressen styrde, vilken omfattning och så här, märker man mönster i det här. Finns det någon ständig ordförande förresten? Vilket land kommer han ifrån då? Finns det många gamla nazister i det där gänget? I de här tiderna när det är nazistjakt i Ukraina. Kan det vara så? Ja, jag vet inte. Det kan vara så, kanske. Jaha. Storbritannien begär Rysslands avstängning från Interpol. Den brittiska inrikesministern ställde kravet tillsammans med representanter för USA, Kanada, Australien och Nya Zeeland. Storbritanniens inrikesminister Priti Patel uppmanar den internationella kriminalpolisorganisationen Interpol att stänga av Ryssland från sina system på söndag. Med argumentet att Moskva utgör ett direkt hot mot internationell brottsbekämpning. Och det kan man ju faktiskt säga, att där har ju faktiskt Priti Patel en klar poäng alltså. Och om nu Moskva börjar jaga nazister i Ukraina, ja, då kan man ju säga, då är det, kan man milt uttryckt, ligger i farans riktning att man jagar den djupa staten då. Och det vore ju för jävligt då om brottsbekämpningen helt plötsligt skulle börja ägnas åt att bekämpa brott. För det var väl inte så att de var så jävla dumma i huvudet från den djupa statens sida att de glömde att ta med polisorganisationerna och rättsväsendet, det tror jag inte på. Nej, det får man nog räkna med, det kom de ihåg alltså. Det är närmast tjänstefel att inte minnas vad man håller på med i den meningen, faktiskt. Ja, så det är ju som det är alltså. Ja, och man kan väl säga att, ja,
Patel meddelade förra veckan att Storbritannien skulle leda en internationell ansträngning för att få Ryssland avstängt från Interpol efter en begäran från den ukrainska regeringen. Och den ukrainska regeringen har alltså begärt att den ryska regeringen ska stängas av från sitt medlemskap i Interpol, och vi kommer att leda alla internationella ansträngningar för detta, sa då Prit Patel. Men ja, de har varit medlemmar sedan 1990 då. Ja. Det är ju lite, kan man tänka på nu alltså. Det är mycket som inte har varit som man har trott, så kan man säga, i det här. Och ja, de pigga gubbarna i Ukraina är ju som de är, va? Och om det här Majdan-projektet då, ja, så att säga, genomfördes för att etablera ett statligt skyddad tvättmaskin. Vi minns det här med när Majdan var, vi minns när Swedbank var där, vi minns för när Bonnesen nu här, och var det inte penningtvättare de var inblandade i och så vidare, och sen blev det tyst och rättegången mot henne inte uppe än, och kan hon ha vetat om något, kan det här ha varit planerat, kan hennes advokats uttryck om att det här har inte begåtts några felaktigheter, kan det bygga på att man kanske har samarbetat med en sån som John Durham till exempel i det här. Kan det vara så att allt det här är inspelat redan innan? Vi har allt, vi måste bara skaffa oss den rättsliga grunden för att använda det här materialet. Och vi måste framförallt skaffa den opinion som krävs för att det här ska kunna tas emot. Och inte bara slås bort med världens största flodvåg av befolkningsmässig kognitiv dissonans. Jag vet inte hur det kan vara egentligen. Ja, det kan vara i alla fall. Det är helt säkert. Faktiskt. Ja, lite sådär. Elon Musk, han tycker till en massa saker i de här sammanhangen och Ukraina där. Han är på något vis inne på det här med radioaktivitet nu också. Vojne. Tänk om den inte är så farlig som är sagts. Det fanns en lirare som hette Winsor Galen där han... Nej, helt underliga filmer alltså. Men det var ju så att säga... Det var så in i helvete over the top alltså. Så det slog aldrig, men det verkar märkligt alltså ändå alltså. Och det lär ju visa sig nu. Helt säkert. Och tänk om det inte är så farligt. Då är det många som kommer framstå som de på något vis har varit illasinnade helt enkelt. Egennyttiga. På alla andras bekostnad i det här. Mm. Kan det vara så? Vad sa Donald Trump om det här med kärnvapen och atomkraften? Det var ju helt annorlunda det där med Ågesta som jag tjatade om alltså. Mm. Ja, det där är märkligt. Ja. Fruktansvärda Hiroshima och Nagasaki. Utan Hiroshima och Nagasaki hade det inte blivit någon rädsla för atomvapnet, det är alldeles säkert. Och rädslan för atomvapnet, den skapades av medierna. Mm. Så är det ju. Mm. Det ska man tänka på nu alltså. Jaha, och det är ju lite speciellt då, Gateway Pundit har alltså... Ja, är det sant eller falskt det här med Ryssland publicerade dokument alltså som visar att Ukraina har hållit på med biologiska vapenframställningar, alltså VMD-framställning i bred skala. Och ja, de här labben uppges vara samdrivna av Fauci's Echo Health Alliance, och ryktena säger att hela Rysslands militära operation just nu är inofficiellt för att antingen säkra och eller förstöra de här labben och samla bevis. Ja, det lär ju visa sig hur det är. Och det är klart att nu är det inte så jävla roligt. Och har suttit och svärmat för den här jävla Kalanka-teatern. Det är det ju inte. Det är inte ens roligt för alternativmedierna som inte har adresserat den här typen av frågeställningar och problem på det sätt som vi har gjort.
Det är bara pinsamt för allihopa. Och det är klart att många har ju pantat in sig själv rätt hårt nu alltså. Och det, man får ju vara trög om man inte tror att nu kommer en skitstorm i vår riktning. Det gör det ju, såklart. Men det är ju inte så mycket att be för. Vi säger ju det vi säger och vi säger det vi alltid har sagt. Alltså. Vi har liksom inte svajat på det viset. Sådär. Nej. Ja. Syndabockar är av största vikt alltså om de ska hålla på. Och när människors beteende påverkas av brustna illusioner, en sorts sista halmstrå och greppa en Alvedon vid huvudvärken. Och det är ju så alltså. Nu måste de leta efter pianister och nu är det liksom ingen idé att springa åt andra hållet längre. Utan även ur det perspektivet är det ju liksom bara att gå på med det vi gör. Va? Vi håller på med vår folkbildning, vi håller på med upplysning till ledning, till vidare upplysning och ledning och så vidare. Och sen sprider sig det här som ringer på vatten alltså. Och sen är det inte med den saken. Och som sagt, hur kan det komma sig att Durham har Sussmans databassökningar? Det är liksom, kan han ju säga vad han vill sen, Sussman. Den här har ju suttit och slagit efter det här och plockat hem den här informationen. De här knapptryckningarna har du gjort. Och så vidare. Jag menar, det är lite svårt att klara sig undan då. Liksom det här. Du har uppenbarligen sökt av de här av en anledning. Vad kan det vara för anledning, möjligen? Nu ska vi se här. Och så ska vi ta bort det inte kan vara. Mm. Och sen är det som det är. Inget annat. Men ja, det var inte läge att säga det där från början. Det hade ju inte... Shit, det hade skjutit bomsalva alltså. Opinionsbildningsmässigt. Helt säkert alltså. Och det är ju en rätt så speciell situation när man så att säga... kan konstatera då att det här vi drog till då liksom en liten anglo anstrykning på det här med kompartimentalisering då, alltså man gör celler alltså av saker alltså, som underrättelsetjänsten gör alltså. Ja, och compartmentalize alltså, och det är för att de inte ska hålla på och strula liksom och lägga sig i och andra saker, alltså det är en säkerhetspryl, alltså need to know basis alltså. Och där kan vi väl konstatera nu då att när det gäller till exempel Lindsey Graham och William Barr så verkar det ju vara så i alla fall att det har nog varit need to know basis där alltså, och sen har det inte varit så mycket mer, och det kan väl kanske förklara då varför de har betett sig som udda mellan varven alltså. Alltså de är säkert händiga på sitt, va? Men det är ju så att säga, när det gäller juridik så är det ju en oerhörd formskola. Det är ju inte liksom, man kan väl säga så här att det är helt säkert att juridiken inte producerar flest konstnärer i alla fall. Så då. Det fria skapandets lilla nisch där. Så där kanske va. Så där kanske. Mm. Och ja. Och som sagt, och det är ju några grejer de här som är lite intressanta kanske då. Och för William Barrs del så kan man ju säga så här att varför förfrågan om avlyssningstillstånd skickas till en av domarna. Alltså, han har ju varit justitieminister och han har kunnat besluta det här på egen hand också. Och det kan han ju göra. Sen må han ju tro liksom vad han vill om det här med fusket och såna här grejer. Och han behöver inte ens veta om, eller han ska självklart inte veta om det. Utan han kan ge då, så när det finns då anledning att utfärda sina tillstånd då, avlyssningstillstånd, ja då finns det ju det, och då är ju grunderna det han behöver ta ställning till. Han behöver ta ställning till något annat överhuvudtaget. Och det är som hans, i hans värld så finns det inga bevis för valfusk. Så det är fine liksom. Det är vad man kan kalla för den aktuella abstraktionshöjden på tanken i fråga alltså. Så det är lite mer med det, faktiskt. Ja, sådär. Och lite grann samma med Lindsey Graham då. Fantasifullheten är ju kanske inte sådär helt jävla enorm då till exempel. Men det är som sagt, det är ju ingenting vi vet, utan det är ju någonting som vi så att säga, ja, bara utifrån vad vi kan se, kan göra en bedömning av alltså. Och när det gäller det här med Ukraina och
terrorismen här. Och om man får en exilregering, man börjar prata om ifall då Zelensky blir mördad. Och så börjar man snacka om att man ska sätta en regering i exil alltså. Mm. Låter ju märkligt alltså. Och så ringer Joe Biden till Magdalena Andersson i fredags. Jag vet inte ofta det händer när den amerikanska presidenten ringer. Men det var ju en annan där. Zelensky rapporterar ju något till Joe Biden också, va? Om det här med Tjernobyl. Just det. Just det. Det gjorde han, ja. Hm. Vad kan det vara för någonting det där? Att båda sitter och ringer till... Eller ja, nu twittrade ju då Zelensky i och för sig. Men, ja, jag vet inte. Jo, sådär alltså. Men, jag vet inte faktiskt. Ja, men alltså från Magdalena är det fan inte långt in i Investor alltså. Ja, nästan. Jag vet inte om de har kudde emellan. Det är närmare än på många andra håll i alla fall. Så är det ju faktiskt. Och ja, det här med att vara världspolis alltså. Den verkställande handen. Ja, världspolisens president sitter och ringer till Sverige i anledning av att Finland är på besök och sådär. Mm. NATO. Kan det vara det? Ja. Och sen en exilregering. Ja, kan det vara så? Ja, jag vet inte faktiskt. Faktiskt. Ja, Antifa, neonazis och BLM då kanske, jag vet inte. Det här med BLM, hur var det där nu egentligen? Ja, ja, jag fan hörde någonstans att det skrivs en bok om den här jävla... Vad hette han? Floyd, va? George Floyd. Mm. Jag har hållit på länge med den här boken. Alltså. Han är över 3 år. Alltså. En långt arbete det där. Så. Mm, det är konstigt. Kanske. Ja, man kan tycka. Jag vet inte. Ja, ja. Man måste väl ibland tänka efter lite. Kanske. Ja, ja. Det kan vara så. Och vad ska vi säga om det här med aktierna och insideraffärer? Ska egentligen folkvalda som lagstiftare få hålla på med sånt överhuvudtaget? Är det rimligt, ja? Anhörigt är de ska få göra det. Jag vet fan alltså, jag tycker det är lämpligt. Men jag kan inte förstå varför jag tycker det egentligen. Men det är såklart, det är... Sådär, så det. Det införs en rad sanktioner mot Ryssland och ryska individer i Nya Zeeland. Det införs bland annat ett reseförbud för 100 ryssar. Ryska båtar och ryska flygplan förbjuds att röra sig i den nya zeeländska vatten. Och ja, vad ska man säga? Det här Nya Zeeland, är det någon sån här... Har det någonting med någonting att göra det här överhuvudtaget? Eller är det bara liksom någon sådär... Hur var det med de här prylarna egentligen? Jag vet inte fan alltså. Och den här med ja, underrättelsetjänsten. Om vi var överens om att inte det var Klaus Schwab som bestämde över underrättelsetjänstkollektivet, det var vi på det klara med, va? Ja. Jag tror det var liksom underrättelsetjänstkollektivet, kärnan eller ryggraden i det på något vis, det är ju det här Five Eyes, det vet vi ju då. Mm. Nya Zeeland är med där alltså. Det var en gammal kronkoloni dessutom alltså. Mm. Det är där med brittiska samväldet, det är någonting mer där som inte är så där helt lyckat kanske ur ett demokratiskt utvecklingsperspektiv, och det här med de här bankerna offshore och skatteparadisen och det där. Någonting med det där också. Det kan vara det. Kan vara det, kan vara det, kan vara det. Mm. Ja, och när det gäller då vad analysen här i Sverige gör gällande, då är inte jag sådär
Alltså man får nog fan finna sig i att vi har det vi har av en anledning, och sen kanske man inte ska lägga så jävla mycket krut på det där, och det, man får väl finna sig i att det får väl gå bort i princip helt då, och sen får man väl börja om på ny kula på ett eller annat vis alltså i det här. Och ja, för det är klart vi ska ha någon form av organiserad militär verksamhet, sen frågan är vilket syfte den ska ha utöver att försvara land i händelse av anfall då och sådär. Det, och så, och det här med internationell, en neutral stat kan ju inte möjligtvis behöva hålla på med, eller också är det bara neutrala stater som ska hålla på med den typen av internationell verksamhet. Och då ska man naturligtvis inte vara tillåten att ha företag och som genom rakt eller genom ombud bedriver affärsverksamhet i de här regionerna. Det är ju liksom helt fundamentalt självklart. Nu är det ju precis tvärtom med allt i den meningen. Och så kan man inte ha det. Och det är ju fan fullkomligt häpnadsväckande att inte folk har klivit in alltså som civilpersoner. Det hade fan farmor gjort idag alltså. Ja, och hon hade dragit handväskan i bordet, det är alldeles säkert. Det är alldeles säkert. Det här är ju fan riktigt löjeväckande och ingenting annat. Jaha, regeringen, risk för kraftiga prisönskningar, prisökningar i vart fall, på el och drivmedel. Säger du det, säger du det, säger vi då. Och den här omställningstiden då till grön energi, hur lång är den egentligen? Och Per Holmgren, han blir förlöjligad i Expressen då, igår kväll eller om var i morse. Inte det konstigt här med Vasaloppet? Det där är ju speciellt. Ändå alltså. Mm. Ja, ja. Regeringen säger så här bara, risk för kraftiga prisökningar på el och drivmedel. Skulle Ryssland strypa gasen till Europa kommer det inte att hota den svenska energiförsörjningen enligt energiministern, men priserna kommer att påverkas och det gör de redan idag. Och vad är det tokfanster och säger här egentligen? Alltså, vänta. Risk för kraftiga prisökningar på el och drivmedel. Ja. Skulle Ryssland strypa gasen till Europa kommer det inte att hota den svenska energiförsörjningen enligt ministern då, å ena sidan. Men priserna kommer att påverkas. Okej. Okay. Ja, så det han säger alltså, det spelar egentligen ingen roll vad det här kostar. Det är inte så att om inte folk har råd att köpa det så kommer inte det, eller företagen har råd att köpa det eller någonting. Det spelar ingen roll. Vad menar Karn liksom? Vad säger den här optiken? Den säger så här egentligen då alltså. Nu får ni fan kamma er befolkningsjävel liksom. Ja, nu får ni fan rycka upp er. Nu skriver vi er på näsan här. Vad det här är för någonting. Mm. Ja, men så är det. Ja, på en pressträff med energiminister Khashayar Farmanbar och EU-ministern Hans Dahlgren la man fram tre initiativ riktade till de andra EU-länderna. Bryt beroende av rysk gas, sluta importera kärnbränsle från Ryssland och snabba på klimatomställningen. Det där är ju väldigt, väldigt speciellt alltså. Mm. Det här med Hasse Dahlgren där, det är också en jävla speciell lirare, det får man säga. Han har haft fingrarna i alltså. Att de inte lyckas bli av med den där vid tsunamin där, det var ju jävla märkligt. Och det kan man väl säga, så han hade väl någonting att säga då. Mm. Kanske därför han är kvar också. Skulle man väl kunna säga också kanske. Mm. Kanske är så att någon i djupa staten sketen lök stor som en pumpare där. Kanske han hette Göran någon gång. You never know, you know, until you know. Så. Jaha, och det är en säkerhetsfråga menar de här ministrarna då. Även om det för Sveriges del inte finns något direkt beroende av import från Ryssland alltså. Och ja, vad ska vi säga? På kontinenten är det liksom lite annorlunda då kan man säga. Och rysk gas gjorde 20% av den totala europeiska gasimporten. Före pandemin låg den siffran på omkring 40% enligt de här EU-siffrorna då. Och ja, det är som... Det är som det är naturligtvis, och så där är det ju inte heller, så det är ju inte det. Men ja, vi ser att priserna kan påverka hushållen eller kunderna kraftigt alltså. Och ja, vad ska vi säga? Jag vet inte, det är som sagt.
Ja, vi har ju sagt det förut, 1 000 spänn liten då kanske något, innan det blir något, jag vet inte. Så där som sagt, den har kunnat kosta runt 10 då dieseln, och när var oljepriset $153 fatet. Så vad är det som är skillnaden? Och om då oljepriset i, eller så här, dieselpriset i Danmark är vad då 13-14 spänn eller kanske något sånt där, och då är det, och det är Putins fel att det är allt det här, då innebär det att det är mindre Putins fel i Danmark än vad det är i Sverige, skulle man kunna tolka det så. Det kan man i och för sig göra alltså, men fast det håller ju inte streck i någon logik så där på det viset riktigt. Nej, det gör ju inte det alltså. Jaha, och idag klockan 15 är det dags för Hesa Fredrik, och frågan är om det blir någon liten variant på det här kanske. Det kan vara lite skojsan, ojsan, Cantwell höll jag på att säga, men ja. Vi får väl se faktiskt. Det är ju mycket som är, ja, det är liksom, blir ju lite löjligt också mellan varven och ja. Men som sagt, Ukraina är ju, som vi har sagt, en fråga som kommer att svepa in här i en eller annan omfattning. Och som sagt, det vore väl för jävla kul att ha en amerikansk exilregering när vi är med i NATO tillsammans med Finland och har levererat vapen till ukronazisarna. Det kan man ju säga. Och svenska befolkningen står på knäna och hörntänderna och ber Vladimir Putin om billigare diesel. Det vore lite dråpligt liksom. Ja, och Donald Trump är talman i USA. Han kan gå där som talman rätt länge då, och medan de reder ut det här med presidentskapet. Ja, han blir ju högst på post då, så säger han, blir ju, ja, han är ju Steff då. Eller Stellis, ja. Ja, så ska man kunna göra det. Och så få underlivsporslinet sitta och uggla på Arsenalsgatan. Ja, vi får väl se. Jaha, och den här statsåklagaren då, eller åklagaren då, Shokin, han har ju lite haft då lite tjurigt i omgivningen och såna här grejer. Och han vill ju då påstå att det, ja, beror på att han har kommit för nära kärnan, och det har det ju gjort naturligtvis. Och man påstår att Shokin misslyckas att rensa upp korruptionen, så därför fick han gå då. Och det är ju det ena eller andra naturligtvis sådär. Och ja, men så här i efterhand verkar det precis som att det inte riktigt släppt det här med att man misstänker att det funnits lite korruption då, kring det här med Burisma och lite politiska söner och sådana här grejer. Lite grann i alla fall. Inte jättemycket naturligtvis, men nej. Nej, och som sagt, det är fantastiskt i det här landet alltså. 3 särskilda hedersledamöter, men särskilda sändebud alltså. Jaha. Var och en till och med blev föreslagen till att bli ukrainsk premiärminister. Det måste i alla fall de skratta sig på knäna och de kom på den idén och driva med han. Jävlas med han. Han måste mått rätt dåligt när de gjorde det mot honom. Fast det var kul. Det uppskattar vi i alla fall. Jaha, och de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna, de säger ju liksom vad de säger i de här sammanhangen, det vill säga ingenting. Och det är i och för sig en talande tystnad som man brukar säga, och det är ju lite speciellt. En sak som är jävligt speciell och riktigt bra alltså, det är en otrolig video som finns uppe på 3 stycken, ja, ryska militärpoliser som har varit med inne i Ukraina, alltså från rysk sida, och som sitter med dem på någon presskonferens där. Och de har alltså sett till att i första hand då inte ryska förband ska begå några krigsförbrytelser, och i andra hand har de sett till då att inte civilbefolkningen ska ägna sig åt plundring och sådana här grejer. Och de hävdar ju då med bestämdhet då att det här är ju liksom helt värdelöst att vi ska behöva ge oss in i ett annat land. Det har vi ju inga som helst rättsliga grunder för att göra på det viset. Och det får man ju förstå, att det, om det handlar om sånt som massförstörelsevapen, storskalig tillverkning på ett otal platser, då får man nog hålla det till en rätt så begränsad krets om man ska kunna påräkna någon som helst framgång
i sådana operationer. Det går ju inte liksom på något annat vis. Och dessutom är det så att om man inte gör så, så sätter man en jävla massa människor i en otrolig risk. Och det har man verkligen inte råd med. Det går ju liksom inte att ringa till Zelensky och tala om att det är så här. Dels så, även om man så att säga råkar vara på samma sida som man, så är ju inte det öppet. Och är det, även om det skulle vara öppet, så är det ju fortfarande så att den djupa staten finns ju liksom i Ukraina, har funnits där i evärdliga tider. Så det går liksom inte att backa ur den situationen. Så det går inte att göra på så jävla många olika sätt alltså. Det finns ju inte på en karta i det här. Och det är liksom inte någonting man kan, det är ju ingenting man kan diskutera om det är så eller inte så. Men ska man be någon annan djupa staten influerad organisation, det är ju för fan den djupa staten själv som är problemet i Ukraina. Det är ju det liksom. Där gjorde man ett helt land till en stor kuliss för det här, för att kunna finansiera terrorister, för att kunna hålla på med vaska pengar. För att kunna sälja vapen. Med slutanvändarintyg och så vidare. Det var speciellt. Det får man nog säga. Och de här människorna liksom, ja, de säger ju då, fast det här är ju liksom, det är ju jävla bra video alltså på det viset, att man, om man nu tänker efter det här, de behöver ju inte vara medvetna. Det är lite grann som jag var inne på här nyss med William Barr och med Lindsey Graham, att man liksom, om man tänker sig då att de, ja, det är need to know basis och det är inte mer, och man kan inte förklara, för då röjer man hela projektet, då sätter man en jävla massa människor i risk. Det går inte. Och att de skulle pyssla med den här typen av verksamhet, för det är så här rent operativt, då kan man ju säga att den här typen av operationer man håller på med här, det handlar ju liksom inte om att bomba civilbefolkningen och så vidare. Det är som sagt inte så att de här människorna som håller på med den typen av verksamhet som sådana här vapen, och så, det är ju liksom inga människor som följer reglerna på samma sätt, utan man använder ju givetvis kvinnor och barn som sköldar. Men är du dum i huvudet eller? Alltså kan man få tag i ja källaren på ett barnhem som dessutom har ett litet hunddagis för blinda hundvalpar, då är det ju liksom Men då håller man inte på och skjuter med en massa liksom precisionsvapen på. Det gör man inte alltså. Det går inte. Nej. Och det är som sagt, i möjligaste mån så måste man undvika så här collateral damage alltså. Alltså kollateral skada, eller alltså parallell skada då, som man måste ha för att uppnå målet då med någon insats då. Och det är ju faktiskt bra om man tänker på det här, att det här är liksom inte vad det ser ut att vara vid första ja, anblicken. Alltså, ja, om djupa staten alltså håller på med VMD-framställning nära den ryska gränsen, vem anfaller civila mål då? Nej, men alltså det är ju som, men har man ingen aning om då från rysk sida då? De strategerna, nu är liksom, ja, då försöker man från mediernas sida, den har ju brunnit liksom i proppskåpet på Putin här alltså. Ja, och liksom, men det duger ju inte. Det har det ju inte. Det har inte, det liksom, alla staber och så, det har inte blivit förvirrade. Det är kritiskt tänkande människor som kan räkna ut saker i flera steg och definitivt har hög abstraktionshöjd på sina tankar i det här, när det gäller strategisk planering. Man mäter saker i termer av opinionsbildning. Man ägnar sig åt en strategisk planering som bygger på reflexiv kontroll. Och jag tror jag har sagt det här nu sedan åtminstone 2015 på någon isig veranda i Norrland, va? Och det börjar ju bli en stund, tror jag. Men snart jävlar bryter det igenom. Ja, sådär. Och när
då SVT är tvungen på humorprogrammen att hålla på och driva med det här med hemligstämplar och så för svenskt vidkommande. Vad säger det för någonting egentligen? Säger då att de skojar till att det här, Sverige är skitbra och så vidare. Det gör inte alls det. Och ja, jag vet inte. Det är ju lite sådär halvspeciellt alltså. Nu. Det kommer ju. Och det är ju som sagt, om de här VMD-fabrikerna har hittats alltså, och man har säkrat bevisning i det här. Jag menar, då är ju det en spelväxling som är fan inte klok alltså. Vad ska de säga då liksom? Vad gör de där? Hur kommer det sig att de här sitter i... Hur kommer det sig att man har beordrat till exempel destruktion av de här substanserna för att det inte ska uppdagas vad man håller på med? Alltså, ja, det är ju så dumt så att man... Det är svårt att tro att det är så dumt alltså. Men å andra sidan kan man ju säga så här, om det har varit en stingoperation och man har spelat det för att det ska bli så jävla dumt som... Då är det ju så. Naturligtvis, naturligtvis. Så är det. Ja, vi får väl se hur det kristalliserar ut sig, för det kommer att göra nämligen. Och vår gamla kära MBS alltså, det är ju naturligtvis och ja, trägna gänget liksom på min Facebook-sida, de skriver så här då. Det var ju oväntat. Eller hur, Carl Norberg med blinkgubbar? Det kan du jävla feta. Jag hade inte väntat med det här. Saudiarabien bekräftar engagemanget för OPEC plus affären med Ryssland alltså. Och ja, vad ska man säga? Det verkar som att ja, Mohammed bin Salman, han har varit med upp. Det har varit någon planering där alltså. Finns det något jävla telekombolag i Saudi där? Alltså något sånt där jävla Saudi... Saudi Ericsson heter det, svaret. Just det. Mm. Den här vapenfabriken och sådana grejer. Vad fan gamla tiden det där låg alltså. Verkar det som att det kommer upp en massa gamla grejer med KSI och sånt där. Verkar som att det ligger också i tiden här nu. Konstigt det. Ja, det är ju som faktiskt, och då är det ju liksom inte på något vis, så då blir det ju liksom, ja, livräddande för Ryssland att saudierna inte kommer att föra ett oljekrig mot dem alltså, som Obama fick dem att göra 14-15. Ja, det verkar som det här har liksom varit planerat jävla länge ändå alltså. Inte säker alltså, men det skulle kunna vara så i vart fall alltså. Jaha, och Saudi bekräftar alltså ett engagemang, eller sitt engagemang för OPEC plus avtalet med Ryssland på söndagen, alltså rapporterar Saudiarabien när Moskva möter internationell kritik över sin invasion av Ukraina. Då väljer saudierna att göra på det där konstiga viset när resten av världen kör sanktionssvängen alltså. Men han, den här MBS, han var inte han lite fancy med han Donaldson där, eller Donald Trump alltså. Ja, var det inte så? Ja, de var också lite polare va? Ja. Ja, ja, det kan ju vara så alltså. Jaha. Kronprins Mohammed bin Salman kommenterade under ett samtal med Frankrikes president Emmanuel Macron alltså, som också omtalade situationen i Ukraina och dess inverkan på energimarknaden, sa då Reuters då, eller vad fan det är, ordet Reuters. Och ja, det är ju liksom, det låter som att Macronen då undersökte Saudiens vilja att ta sig ur affären med Ryssland. Alltså det, ja. Ja. Vi ska se att det kommer till och med gå så att MBS och Ramzan Kadyrov kommer att finna varandra här också. Mm. Fast Ramzan Kadyrov fullkomligt hatar sunnisektivistiska extremister. Och värst av allt, Recep Tayyip Erdogan. Han kommer att hålla med de här två. Ja, det verkar som att den muslimska världen går mot en enhet, en treenhet till och med. Fast bestående av mer världsliga ledare nu för tiden. Ja, vem vet, det kanske blir sekularisering, vem vet. Det har väl han, Mohammed bin Salman, som har varit den värsta dåren enligt svenska medier då.
Jag tror han har väl kört lite. Vi ser inte mycket av hans sekulariseringsinsatser. Det gick ju väldigt fort där. Han tog ju igenom 50, 60, 100 år. Ja, i alla fall. Lång tid. På väldigt kort tid. Något år. Inte det konstigt? Mm. Hur finns det, dök inte upp någon bild där på två döingar? Just det, på tal om, ja, men jag tänkte på Khashoggi alltså, då, så där som, han var inte han som var bild, men jag tänkte att tänk om det dyker upp fler sådana alltså, som han till exempel och, ja, en annan polare till Vladimir Putin, det var ju han, den här iranske generalen, Qasem Soleimani heter han, va? Han fick ju en sån här gammaldags Tomahawk-missil som vinglar ner i skallen på honom ungefär. Jävligt konstigt det där alltså. Jävligt konstigt. Jaha. Ja. Jaha, och den här Welcome the New World Order, det är Armstrong Economics då, och jag vet inte heller, alltså ja, vi har ju sagt det 100 gånger, jag säger varje gång då, att det där är ju vad det är, och det är ju så att säga, det kan ju vara så här alltså, att han kör det där, Mike Armstrong, alltså så, och så gör han liksom pedagogiken lite klarare i alla fall. Och nu har han ju kommit fram då, som sagt, lite längre sådär. Men fortfarande finns det otroligt stora luckor i botten då på det här. Det håller inte vatten då alltså. Det gör ju inte det helt enkelt. Och jag vet inte, vi bevittnar nedgången och fallet för världsekonomin, och vi har känt den, alltså det som hatat dollarn och alltid uppmanat till att krascha kommer att se en framtid där inte ens kryptovalutor kommer att överleva, och den falska tron på krypto, på något som kommer att kringgå centralbanken och avsluta fiat, är ett sånt skämt alltså. Och Ukrainas kraftverk, det största kärnkraftverket i hela Europa, har anfalls och brinner, krypto är värdelöst utan elnät, och det är ju som, det där vet man ju inte liksom, är han pundare den här ibland också? Om man identifierar det här problemet och beslutar sig för att sätta igång ett projekt för att bekämpa den djupa staten, då vill det väl för fan till att man har en lösning på, och alltså, vad man vet om man ska någonstans. Man ser väl inte bara till att bekämpa den här då, och sen ser man vad som händer. Det verkar väl inte så smart. Alltså det är ju det här också, när de folk vill ha lösningar, det är ju liksom inte, det finns en lösning på det här helt garanterat, och den har man räknat ut, och den är någon kvantdator räknat ut om det ska vara så då. Men det är liksom inget svårt att tala om vad det är, men det kommer inte spela någon roll, för det blir så ändå liksom. Ja. Och kan man ju säga så här, ja men ja, han säger ju, han vill ju ha sitt ägande. Det här är en filosofisk materialist i sin prydo alltså, som håller på att resonera på det här viset. Och det är klart att, men vadå, vad fan, har inte gnällt på telekominfrastrukturen? Krypto är fan inte särskilt värdefullt utan en telekominfrastruktur. Det har vi sagt från början, men under en övergångsperiod har vi ju sagt också att då kommer ju krypto fylla en funktion, eftersom det är extremt jävla opraktiskt att vimsa runt med fysiska metaller. Det är ju såklart, men då är ju inte, uppenbarligen inte problemet riktigt det här, utan då är ju själva syftet med systemet som är problemet. Men att folk inte kan föreställa sig att det finns människor som faktiskt kommer försöka göra det här till någonting som är mer allmängiltigt nyttigt för alla alltså. Det, liksom, det säger ju någonting om den som ger det uttrycket, och det kan vi väl säga att den här jävla Armstrong, han är ju liksom inte, det verkar inte vara en bländande idealist om vi säger det då. Han verkar vara filosofisk materialist ända ut i fingerspetsarna helt enkelt. Det är ju häpnadsväckande alltså hur det här faktiskt ger sig till känna, och det är ju jävligt tydligt, och det är för jävla pinsamt skulle jag vilja påstå i den meningen. Jaha, och John Durham då, han har då sagt till att det här blir ingenting med det här med att avfärda Sassmans åtal. Och det där är ju lite grann sådär, och där ligger ju den här poängen som jag tog upp här tidigare någonstans sådär, och det avslutar den här artikeln då som ligger i
Epoch Times, va? Och det står ju så här, alltså ytterligare steg bakom kulisserna i databaskontroller, alltså sökningar i ärenden etc. för att bedöma den tilltalades potentiella motiv och hans klient, sa den särskilda advokaten, alltså särskilda Durham då, sa hans kontor då till. Det här är bara som tar bort den jävla sopan och nu ska han åtalas. Vi har hela jävla motivbilden här alltså. Han har inte kunnat ringa på telefon eller göra någonting. Vi har allt. Det finns ingen möjlighet att han slingrar sig ur det här. Naturligtvis. Men det kanske man inte ska gå ut med tidigt. Är det någon som fattar varför? Därför att den här raden som står, de här raderna som står där, att man har alltså databaskontroll och sökningarna alltså i ärenden och man håller på med det här. Varför är det så allvarligt? Därför det, när man talar om det så talar man om att man har gjort det. Det är det som är problemet alltså. Mm. Eller rättare sagt, det är det som är för mycket information tidigare. Men nu kan man säga det. Men det har man inte kunnat göra tidigare. Nu kan man det. Nu är det dags för den informationen. Och har man det på Sassman, gissa om man har det på Nancy, på underlivsporslinet, Schiff, Schumer, ja, vem som, man har det på alla, rakt av. Mm. Och då blir ju situationen lite annorlunda. Då kan man säga så här, då blir det dålig stämning, helt enkelt. Och det förstår man när man tänker efter alltså. En sån uppgift i det här läget, samtidigt som Ryssland säger det finns VMD-fabriker här och vi har säkrat dem. Mm. Samtidigt som man börjar prata från västerländska medier om att så att säga utlokalisera den ukrainska regeringen. Ja. Ja. Ja, vem vet vad det kan ta vägen. Jaha, USAs förre president, alltså Donald Trump, han skämtade om att Washington borde bomba skiten i Ryssland med sina F-22 då, och så skulle man ha satt på den kinesiska flaggan på dem också dessutom. Och ja, det där är ju lite sådär, ja, vi säger att Kina gjorde det, säger han då enligt då CBS och citerade källor som var närvarande vid evenemanget, och då börjar de slåss med varandra och vi sitter och lutar oss tillbaka och tittar på helt enkelt, och jag vet inte vad han säger här egentligen alltså. Nog rymmer det där någon liksom, ja, lite mer vidlyftig tolkning än sådär bara. Eller? Det är nästan lite, man har lite neutralitetsfeeling här, va? Så. Eller? Ja, men så skulle man kunna tänka sig. Att han insinuerar nästan det, va? Ja, jag vet inte. Vi får ju se om man har en idé om att de här neutrala staterna kanske ägnar sig åt något annat än vad de ger sken av, alltså. Och ja, det är ju någonstans så där alltså. Kanske man får tänka på lite här nu. Ja. Jaha, och ja, som sagt, det är speciellt det här när de lurade Ann Linde och med Navalny där och där är liksom Navalnys fru och nej, udda prylar alltså. Nästan som man får en känsla av att det där kommer att gå igen. Ann Linde har ju problem alltså med Ryssland. Det är inte bra alltså för henne. Hon har ju varit märket många gånger. Och Lavrov, han sa ju uttryckligen där. Han ville ju, han förväntade sig av någon anledning att Sverige skulle stödja Kubal. Mm. Och det är Deripaskas som äger det på pappret i alla fall. Mm. Ja, inte det är konstigt. Det är det Paska, det var ju han där, men det var någon fabrik där som inte var igång och människor på den här orten och fick ingen lön och sådär. Det var jävligt dåligt och Vladimir Putin åkte dit och sa att den här öppnar nu på en gång. Alltså när jag öppnar jag den, är inte ni här längre. Och så det är det Paska, han skrev på det där och han hade ju inte skrivit på det, men man ljög ju för Putin. Och sen försökte han ta pennan, glömde han och lämna tillbaka pennan då. Det var ju stort nummer av det där då.
Ja, konstigt det där. Det är på något vis som att det är som gjort liksom. För att bli just som det blev. Ja. Jaha, och ingenting är planerat någonsin med andra ord. Alltså skotten och ja, det här rörigheten vid Ukrainas kärnkraftverk Zaporizhzhia. Och mycket konsonanter i rad där alltså. Det får man ju faktiskt säga. Den 4 mars väckte oro över hela världen och anklagelse om att Ryssland riskerar en kärnkraftskatastrof. Ja, det är ju lite udda här med den delen. Alltså man får väl säga att de här kärnkraftverken, alltså, det, ja, sådär. Och, det är ju lite märkligt hur det kunde bli så här med allting. Hela den här jävla kärnkraftfrågan alltså är, och atomkrafterna alltså är väldigt konstig. Faktiskt. Jag tror det fanns en barn av Hedenhös i Amerika också. Och där är klart, de hade ju inga sådana här riktiga fina hazmat-dräkter bränt in. Alltså det radiak-dräkter, det hade de ju inte. Men det undo alltså. Sådär. Mm. Jaha. Vidare då på temat, det här gjorde minsann ingenting bättre för den djupa staten alltså. Enligt den amerikanska juristen så sträcker sig affären som Eriksson har gjort i Irak då bak till 2011. Hon skriver också att Eriksson-medarbetare fått grönt ljus av den dåvarande regionchefen Anders Lindblad som ansvarade för regionen Mellanöstern och Afrika så sent som 2019 och satt i Börje Ekholms koncernledning. Det kan man ju tycka är lite eljest sådär. Och som sagt, vad det blir av det här så småningom, det där är ju jätteförbjudet enligt amerikansk strafflagstiftning att hålla på med. Det är ju uppenbart att man har hållit på med det där rätt länge också då. Då. Ja, åtminstone sedan 2011. Mm. Och det är ju först nu det här så att säga kristalliserar ut, så det är ju jävligt konstigt. Det är ju decennium. Och det här är ju inte det enda, så det finns ju en massa andra ställen också. Där man har varit i farten, jag vet inte. Om det här är bra eller dåligt för början, så kanske är det inte så bra. Möjligen. Och den här Irak-frågan, så alltså, hade inte vi en sån här försvarsminister här i Sverige? En irakisk försvarsminister som dessutom var svensk. Hade inte minst, han bodde inte han någonstans ute vid Midsommarkransen där någonstans. Telefonplan. Jag vet inte. Typ, jag vet inte om det var Hägerstensås. Nej, jag tror inte det var det. Jag tror det var liksom där Svandamsvägen och damm. Någonstans där han bodde, va? Jag har fan för mig det alltså. Konstigt. Men det kan ju vara en slump. Ja, det är ju lite udda som fan alltså. Men ingen sa ju någonting, så det kan inte vara så heller. Så. Och som sagt, det blev ju inget bra för den djupa staten med det här med, ja, The Defense Threat Reduction Agency har arbetat i Ukraina sedan 2005. Och har varit involverad i konstruktion och modernisering och drift av över ett dussin biolab som är lämpliga för att lagra eller arbeta med patogener inklusive de som har använts i biovapen. Moskva har uttryckt djup oro över dessa anläggningar de senaste åren alltså. Och ukrainska myndigheter har instruerat att förstöra bevis då relaterat till driften av de här Pentagon-finansierade biologiska krigsprogrammen i Ukraina. Och ja, det säger det ryska försvarsministeriets talesman Igor Konashenko. Och vad ska man säga? För att förhindra avslöjande fakta om kränkningar från USA och Ukraina av artikel 1 i konventionen om biologiska vapen så skickades det ukrainska hälsoministeriet instruktioner till alla biologiska laboratorier med det här då, att omedelbart eliminera lagrade lager då av farliga patogener och så vidare.
Och det sa han igår på söndag. Militärtalsmannen åtföljde sina kommentarer med ett utdrag ur dokument som tillhandahölls av anställda vid ukrainska biolaboratoriet angående ett brev från den 24 februari från den ukrainska hälsoministern Viktor Liashko, där han beordrade förstöring av patogener inklusive mjältbrand, pest, tulemi, kolera och andra dödliga sjukdomar. Jag såg väl någon uppgift där på antrax också, eller? Så, och det är ju lite som det är nu här, och ja, sådana anklagelser ska man ju kanske inte komma med sådär helt ogrundat. Det verkar ju jävligt olämpligt för den fortsatta trovärdigheten man har då. Och är man då på något vis lite politiskt anknyten, som Vladimir Putin trots allt är, så tror jag inte att det är sådär jättebra läge att man har sin administration som far runt med den typen av uppgifter om man faktiskt inte har på fötterna. Lite grann som att det är nu det här med Durham kommer, att man har alltså sökningarna i databasen på SAS, men det kan man inte säga tidigare. Man kan inte som från rysk sida säga vad man ska göra det här i Ukraina för tidigare. Man ser ju när den här kommer att nu ska de förstöra det här, vet ju de redan. Och när det här händer, då är man ju så att säga, då har man ju säkerställt bevisningen såklart alltså. Dummare är man ju inte. Naturligtvis. Jaha, och som sagt, det här med att hitta de här, en laptop alltså, med de här uppgifterna om att man imorgon ska göra ett anfall då mot Donetsk, Lugansk och Krim då, från både sjösidan och landvägen. Det är lite fantastiskt ändå, får man säga. Mm. Ja, ja. Som sagt, ett NATO-medlemskap och lite expropriering med hjälp av undantagslagar, ja, det skapar ju faktiskt en... Ja, det kan ju skapa en rätt hyfsad intressant utveckling, får man säga så här. En intervention av Kina mot Taiwan och CM och biokrigslaboratorium, men där kan ju inte heller vara liksom någonting som det här Kina betalda underlivsporslinet kommer kritisera då, hur mycket mutor den har tagit, eller kanske det är just därför, skulle man väl också kunna säga då. Och ja, Ryssland har ju utlovat ett särskilt bemötande till Sverige för vapen leveranser till miliser då, och sen det här med om man skulle gå med i NATO, och dessutom har man innan man har gått med i NATO medverkat till de här sanktionerna, vilket i sig då kommer bli en proportionell eller symmetrisk motåtgärd som möter det alltså. Ja. Nej, men det här med att förstatliga alltihopa liksom utom att betala en spänn, det verkar ju rätt så bra alltså. Det är, ja, vad ska man säga, när väl NATO finns i Sverige då i en ännu större utsträckning, så blir det otroligt förärligt för den djupa staten alltså om underlivsporslinet börjar torska för valfusk och såna här grejer. Då måste det nästan stökas lite i USA alltså. Då måste man få igång någonting där. I så fall, och så får man utlokalisera porslinet alltså. Då får man väl sitta på Arsenalsgatan och glora, eller? Eller hur man har tänkt sig det. Men som sagt, det här har ju den amerikanska militären har koll på det här. Helt säkert. Det är så att säga planerat på så vis. Var så säkra. Ja, ja. Washington, ja, som sagt, det ser lovande ut för de svenskar som har klarat av att använda hjärnan och förstå det här. Alltså, för andra ser det kanske lite mindre lyckat ut alltså just nu. Det kommer bli en hel del, så att säga, kognitiv dissonans i den meningen. Och ja, Washington då, alltså en fredagkväll i mars 2022 från statsminister Magdalena Andersson. Ett telefonsamtal från president Joe Biden. Ja, mycket talar för att det var något väldigt viktigt som hände last night in Sweden. Det syftade ju på det tidigare. Och för länge sedan, alltså, som Trump sa. Detta är en kommenterande text då, naturligtvis. Så är, ja, sådär. Den dåvarande presidenten Donald Trump skapade stort rabalder då när hans nyvald president februari 17 spekulerade om vad som hände då den last night in Sweden. Och vad han rökt, undrar Carl Bildt, och förbluffat på Twitter. Och det hade inte hänt något här, särskilt i Sverige kvällen före Trumps uttalande. Däremot hade Trump ägnat en stund av aftonen åt att kolla på en intervju med Tucker Carlsons tv-show på Fox News om hur invandrare kopplades till en svensk brottsvåg. Då ville Trump-högern
ge en negativ bild av Sverige. Det ändrades när Sverige gick sin egen och lite friare väg i pandemin. I förra veckan kom Bidens första version av Last Night in Sweden. Det väckte inte alls lika stor uppmärksamhet, men kanske satte den ofta lite omständiga amerikanska presidenten fingret på något mycket väsentligt om relationen mellan Stockholm och Washington. I en intervju med den politiska YouTube-profilen Brian Taylor Cohen konstaterade Biden att Rysslands president Vladimir Putin hade missbedömt situationen grovt inför invasionen i Ukraina. Ja, det där kanske vi inte behöver kommentera ens längre nu. Det har alla förstått där. Ja, han pekar på två nordiska länder som exempel. Inte bara är NATO mer enigt. Kolla på vad som händer när det gäller Finland. Kolla på vad som händer i Sverige. Kolla på vad som händer i andra länder. Han skapar exakt motsatt riktning mot vad han avsåg, sa Biden. Det som verkligen hänt i Sverige mot slutet av februari och början av mars 2022 kan visa sig vara historiskt. Sverige har varit militärt alliansfritt efter Napoleonkrigen i början på 1800-talet. Ja, det var mycket som hände där alltså efter Napoleonkriget. Alltså, det ska man tänka på här alltså. Och vad de pratar om och varför, och jag tror ni som har följt det här har faktiskt börjat fatta att det är, förmodligen har vi menat något med det vi har sagt rätt lång tid alltså. Ja, men i alla fall då. Och då kommer det så här att allt fler politiker öppnar nu dörren för NATO. Stödet för svensk medlemskap ökar kraftigt. Något händer i relationerna över Atlanten. Inför fredagens möte med den finländska presidenten Sauli Niinistö framstod Biden som djupt engagerad i de nordiska ländernas säkerhet. Han konstaterar att han har haft då regelbunden kontakt med Finlands president under en tid och beskrev Finland som en vital partner för USA och även en stark försvarspartner för NATO. Han berättade att företrädaren Barack Obama brukar säga att om saker och ting lämnades till de nordiska länderna så kommer nog allt att gå bra. Ja. Sedan stängdes dörrarna till mötet. Niinistö berättade efteråt att Joe Biden ville ringa upp den svenska statsministern Magdalena Andersson. De fick kontakt direkt enligt den finske presidenten. Ja, DN har sökt statsministern Magdalena Andersson för en kommentar. Man har inte lyckats tydligen då. Men det känns spontant som att kanske hon satt och väntade. Jag vet inte. På det viset. Men är inte den avlyssnande linjen då? Ja, jag har ingen aning faktiskt, men ändå, man vet ju aldrig. Ja, det är svårt att tolka Bidens agerande som något annat än en tydlig och hjärtlig invit till de två länderna i Norden. Ja, det är ju lite sådär udda. Jag vet inte. Men det är sådär alltså, ja. Någonstans måste man väl tänka sig så här att vad gör de här för? Vad är det här för någonting, opinionsbildande insatser egentligen? Och varför gör de dem där alltså? Ja, det kan man ju fråga sig. Det händer någonting här nu alltså, säger man här i Dagens Nyheter alltså. Ja. Det här med att lämna det här till Norden, det verkar konstigt. Sådär. Och där sitter Magda och väntar liksom. Ja. Eller rättare sagt, han ringde kanske. Jag vet inte vem det är som bestämmer här egentligen. Det verkar otydligt. Jaha, och sen stängdes de dörrarna till mötet. Och sen så Joe Biden ringde alltså upp då här. Och hon svarar inte. Alltså. Under lördagen då så finländska statsledningen träffar statsminister Andersson och försvarsminister Peter Hultqvist i Helsingfors för att berätta mer om mötet Biden. Det verkar ju vara väldigt sådär. Samarbete med USA ska fördjupas in i det. Det är svårt att tolka Bidens agerande som något annat än en tydlig invit till hjärtligt i de här länderna. Ja, just det. Och man kan förstås ställa frågan om krigsrötta amerikanerna vill ta större ansvar för europeisk säkerhet. Så där bara en passant liksom. Jag vet ju inte. I den utrikespolitiska debatten har Kina varit i fokus under de senaste åren. Men den amerikanska befolkningen har starka band till Europa, till och med under den hetska valet 2020 i ett skede när demokrater och republikaner drog i det här åt helt olika håll då. De flesta utrikespolitiska frågor finns en inte oväntad samsyn om relationer
relationerna med NATO-länderna. Nästan 3/4 av amerikanerna ställde sig bakom ett starkt engagemang i NATO. Och 2/3 uppfattade att också att USA vann minst lika mycket eller mer än Europa på den transatlantiska länken. Även nu under kriget i Ukraina uppgår emot 70% av amerikanerna då, som tror då, så stå upp för sina allierade och det här. Och, ja. Det här är bra för Biden då faktiskt, så kan man säga. Och de har ju klart att USA kommer att försvara varje tum av NATOs territorium och få verka att vilja slänga på luren när presidenten ringer. Ytterst få en positiv syn på Putin. Trots att Donald Trump beskrivit den ryska presidentens strategi som genialiskt under de senaste dagarna. Och stödet för Bidens hantering av krisen har också ökat något, liksom förtroende för presidenten generellt. Kanske inte ändå, va? Men om medvinden på hemmaplan får beskrivas som måttlig och osäker, så är framgångarna på den internationella arenan desto tydligare. USAs insatser i internationell politik har förstås alltid väckt känslor, men de amerikanska insatserna i Afghanistan och Irak bidrog till aversionen mot världspolis och krigsmakten. Och ja, Donald Trump var djupt impopulär president i Europa och Sverige. Ja, vad ska man säga här egentligen? Det återstår att se vad diskussionen om den svenska alliansfriheten leder till, men få verkar vilja slänga på luren när amerikanska presidenten ringer. Magdalena Andersson hade all anledning att svara last night in Sweden. Ja. Och vad sa ni i det där? Vi delade ju det också tidigare. När han säger det där med Obama och lämna över till de skandinaviska eller nordiska länderna. Ja, det är ju märkligt. Adinister sa ju då till honom att men vi startar ju inte krig liksom, det får ju ni göra. Vad var det nu? Det var ju det här med världspolisen och sådär. För de här freds- och demokratiutvecklingsinsatserna, de har ju gått som de har gått. I Libyen till exempel, eller i Syrien, eller Irak, eller var som helst. Ja, ja, det är ju lite som det är det där faktiskt. Och man får väl hoppas att Sverige har en befolkning som kanske vaknar lite mer och lite snabbare nu, för det är ju väldigt, väldigt svårt. Men det är ju plånboken som gäller naturligtvis, och när Stockholmsbörsen har tappat en femtedel av värdet hittills i år, så är det faktiskt lika illa i Finland och Polen. Men i övriga Europa har de klarat sig lindrigare, ja, utom Ryssland då förstås. Men så kan man ju säga så här, någonstans så är det ändå så tydligen att försvarsindustrierna går åt andra hållet. Alltså det verkar ju lite speciellt. Alltså är det, ja. Så, och den här neutraliteten är ju värdelös, alltså den förlorar man ju pengar på. När man trycker på det på börsen också i DI, att det är nog bättre om vi går in med NATO. Vad är det, något på G? Sa inte Magda förresten någonting om man behövde inte ha någon folkomröstning för det där? Det kan man besluta bara. Och har man alla partier med sig, så är det ju ingen diskussion. Då kommer ingen rösta på någon. Det spelar för fan ingen roll vad befolkningen tycker. Det är bara en massa jävla besvär och riggar en massa jävla valfusk och skit. Det är ju bara jobbigt. Men det är inte tid för det längre. Den tiden har gått. Så. Jaha. Ja, vad ska vi säga? Visst lovade Uncle Joe att rädda oss, skriver Göran Eriksson då i SvD. Och jag vet inte riktigt vad sa Vladimir Putin om det här svenska och finska NATO-medlemskapet. Och nu är det väl dags att gå med i NATO helt enkelt, tycker vi. Alltså, det får fan göra slag i saken. Och Joe Biden på en bild här och en svensk flagga med... Jättekonstigt. Alltså, det ser ut som Sverige bestämmer över USA på den här flaggan, eller den bilden som SvD håller. Jag fattar inte det där. Alltså. Skitkonstigt faktiskt. Och visst lovar Uncle Joe att rädda oss alltså. Detta är okränkbart territorium, sa Joe Biden när han senast var i Stockholm, och i natt ringde han till Magda alltså. Men exemplet Ukraina har fått allt färre svenskar att tro på en amerikansk räddning. Visst lovar han att rädda oss då? Ja, om Ryssland anfaller Sverige kommer amerikanerna, eller kommer amerikanerna inte liksom? Ja, jag vet inte. Det är liksom... Ja, sidan menar att det som säger nej ägnar sig åt fromma förhoppningar om att NATO-frälsningen ändå ska komma liksom, utan medlemskap. Och medan i alla fall de som säger nej av icke-pacifistiska nej säger då
Ja, menar att Sveriges säkerhetspolitiska läge är så strategiskt viktigt att USA och NATO måste hjälpa oss för att kunna försvara sina egna medlemsländer. Och Göran Eriksson bor i Washington och han tycker en massa saker och han är jätteneutral alltså helt enkelt. Verkligen fantastisk människa. Och ja, de flesta som lyssnar på Joe Biden var förra gången fick intryck av att den blivande presidenten älskar Sverige. Det kan förstås bero på att Biden är den sortens politiker som gärna gör publiken lycklig och inte nöjde sig med den slentrianmässiga hyllningar också. Sådär alltså. Men Joe Biden är ju uppväxt i Delaware, alltså kolonin där New York Sweden, eller där New Sweden grundades på 1600-talet. Biden berättar också att de fortfarande ligger, att det ligger svenska kyrkor då längst nära Christina River och att man i ja, Delaware är mycket stolt över relationen till Sverige. Och ja, det är liksom helt fantastiskt. Och så att säga, första landet som hade avtal med det här. Och ja, den är lika uppskattad idag, den här vänskapen, säger man då. Och ja, vi från Delaware då hävdar ju särskilda band till Sverige, sa Biden. Och fyrade av ett amerikanskt leende. Ja. Och det här är ju lite sådär halvlöjligt skulle man väl kunna säga. Och som sagt, det Ninnis, han säger ju som han säger, va. Och ja, det är ju liksom en internationell säkerhetsgaranti, hävdar man ju då från vissa håll här då. Och en SvD-journalist, Mikael Holmström där, det är ju lite sådär halvbra alltså. Och ja, jag tänker om man det vore ju för jävla roligt alltså. Att det blir stök med valet och han sätter sig i exil en stund. Alltså så kommer amerikanska militären och hämtar honom sen här. Det är också en kul pryl. Ja, jag vet inte hur de har lagt upp det där, men det kan ju bli liksom riktigt roligt det här alltså. Ja, ja, det är ju lite speciellt får man nog säga. Ja, på hela taget. Och NATO-landet Storbritannien som har lämnat EU lovade på fredag förmiddagen att hjälpa Sverige militärt och på andra sätt vid en rysk aggression. Sverige är en del av samma familj, sa britternas försvarsminister Ben Wallace. Och NATOs generalsekreterare Jens Stoltenberg förklarar ungefär samtidigt att Sverige och Finland nu bjuds in till Sverige eller till NATOs alla överläggningar. Och jag vet inte liksom att det måste finnas ett ratificerat avtal i de här sammanhangen när alla andra kriterier ändå är uppfyllda. Ja, jag vet inte hur man ska se på det här riktigt, men det verkar ju lite eljest snudd på faktiskt. Det verkar som att det här är riggat på något vis alltså. Och senast på fredagen då så öppnade Sverigedemokraterna då fantastiskt nog alltså. Det är ju ett gäng det där. De adresserar varje viktig fråga hur mycket. Alltså, har inte de fattat ännu vad det där handlar om, de som har röstat eller tänkt rösta överhuvudtaget då? På vad egentligen det där står för och är för någonting. Ja, då är det ju som det är liksom. Och jag tror de skulle tjäna på att sitta still lite grann och tänka efter istället. Jag tror det faktiskt. Och tunga socialdemokrater uppges också var på väg att svänga. Alltså. Och ja, det där är ju liksom jättespeciellt alltså. Det var, ja. Skulle Finland svänga ändrades förstås läget i Sverige radikalt alltså. Och det finns en ambition att samordna eventuella förändringar. Det vill säga, om Finland skulle gå över så måste vi gå över mer eller mindre. För det går ju liksom inte med insyn i finsk underrättelsetjänst på det sättet som är kanske inte riktigt redovisat överallt alltså. Nej, får de håll på grejer att ställa Polaris på ett eller annat vis ytterligare, då är det ju som det är. Faktiskt. Mm. Ja, ja, han lovade att rädda oss i alla fall, Joe Biden, och det var ju fantastiskt. Och som sagt, det här biologiska laboratorier, det är ju ingen höjdare då för den djupa staten just nu alltså. Och Tjetjeniens ledare då, Ramzan Kadyrov, han pratade med till Ukrainas president Vladimir Zelensky där. Och ja, det, ja, du kan, om du litar på Ryssland så här och är redo för en dialog, du är redo att möta dig och personligen fråga Rysslands president Putin om att ge dig asyl och rädda ditt ansikte. Det är möjligt om du lyssnar på mig just nu och använder din enda chans. Det finns ingenstans att fly, sa Kadyrov. Och ja, vad ska vi säga? Vi har sagt det förut och det är som det är alltså. Och inget annat. Och man kan ju undra egentligen om
den svenska folket, svenska befolkningen är den mest upplysta i världen eller inte alltså. Tänk om det skulle visa sig att det inte är så alltså. Utan att vi kanske, det är så illa ställt att vi är liksom riktigt tröga i huvudet. Många människor är helt fel på bollen totalt alltså. Det skulle ju vara för jävla eländet alltså. Det är ju faktiskt så alltså. Ja, vi får väl se hur det är med den saken. Det lär visa sig kort sagt. Och en av de mest avgörande artiklarna som har skrivits i Svenska Dagbladet när det gäller folkbildningen, den skrevs här om dagen då. Och, eller igår då ska man säga, till friheten och demokratin hör inte att vara ålagd att dyrka sitt land, sina institutioner eller vissa grupper, inte heller att vara undergiven makthavare och myndigheter. Men på senare år, i efterföljden av populism, kulturkrigets bittra fejder och trumpisternas hänsynslighet, har en lite märklig intellektuell motståndsrörelse eller strömning kunnat skönjas. Den försvarar lidelsefullt vår styrelseform, men mer skall en dess och stökiga innehåll, alltså man, dess själ alltså, och man egentligen undrar vad det här är för någonting. Och demokratirörelsen mot alternativ fakta skulle man kunna kalla den. Budskapet anas som en medborgerlig maning till uppslutning bakom makten och expertisen, att lita på och stödja i en tid då despoter i vår närhet visar sitt grymmaste ansikte, kommer den knappast att avta, alltså den här rörelsen. Ty om krigets första offer är sanningen, är dess andra offer nyanserna, dialogen som upphör, resonemanget och de skiftande perspektiven som ersätts av mobilisering och undertryckande av kritiska impulser inom en. Man blir lojal och rädd för att verka illojal. Det gäller även det andliga krigstillstånd som vi har levt i, en känsla av belägring under hotet från onda ideologiska krafter. För sanningssökandet har det varit förödande alltså. Och i hög grad har det också kallat kulturkriget, det så kallade kulturkriget, kännetecknas av just en aversion mot dialog. Alltså. Kampen mot villfarelser är för all del begriplig, för stockelsen, självtillräckligheten och det latenta martyrskapet hos den som vet att makten per definition är rutten och att eliterna bara ljuger och gynnar sig själva, är påfrestande. Ändå finner jag rörelsen egendomlig. Jakten på avvikare är stötande och det behövs idag verkligen inte stora avvikelser från gällande påbud för att ifrågasättandet ska klassas som konspirationsteori. Men har man sett i Svenska Dagbladet. Och för kritik av auktoriserad kunskapsproduktion ska avfärdas som faktaresistens. Nej men se där ja. Många konspirationsteorier trotsar såväl rimlighet som insikter så om mänskligt beteende, men det kan väl inte, vi kan väl inte sluta oss till att inga mörkläggningar sker, att fusk och slarv om vattenmissbruk inte förekommer. Vad är det för dumheter alltså? Ja, det kan man inte, det finns ju. Det faktum att vetenskaplig metod och journalistiska principer fungerar som en spärr mot dårskap innebär inte att sanningen aldrig finns någon annanstans. Nej, så är det ju. Ja, det är för mycket sagt att ståndpunkten för dagen är att hedra demokratin genom att gå mot dess essens. Men en benägenhet kan skönjas. I ljuset av den är det värdefullt att en högt betrodd person som juristen och professorn Hans Gunnar Axberger åsidosätter god ton och kåranda när han i sin nya bok Statsministermordet med en tydlighet som inte går att missförstå fördömer det sätt på vilket åklagarmyndigheten satte punkt för utredningen av mordet på Olof Palme. Händelsens slut, rättsliga efterspel, utgör i boken den fond mot vilket systemfelen i den svenska staten och vår mentalitet åskådliggörs. Till dem hör enligt Axberger att vi aldrig ser bakåt för att lära och på djupet begripa varför misstagen begås. Stelökt fäster vi blicken mot framtiden och hoppas att tidens gång ska räcka till för att göra oss bättre.
Det som ägde rum vid den famösa pressträffen i juni 2020 då Stig Engström presenterades som statsministermördare beskrivs som en skandal större än allt som tidigare skett i mordutredningen, vilket inte vill säga lite. Villospår, rättsövergrepp, myndigheter i öppen konflikt, smuggling, privatspanande politiker, kriminella polischefer och så vidare. Efter åren av små och stora katastrofer i statsministermordets spår trodde man inte att det skulle kunna bli värre. Men det överträffades efter 34 år när en av riksåklagaren förordnad ämbetsman utan bevis och med regeringens tysta bifall satte en postum dom över en sedan decennier avliden människa. Det var den svenska rättsstatens slutliga kapitulation inför ett statsministermord som den varken förmått förebygga eller utreda. Åklagaren Christer Pettersson bortsåg från flikten att betrakta sånt som talade till den misstänktes fördel. En del av det han sa var dessutom hårdvinklat, ibland direkt fel. Kunskapsmässigt hade utredarna för att nå sitt mål slagit in på en icke-falsifierbaras väg, alltså, som rättsligt sett inte är farbar. Det utgick ifrån att det skulle bevisa istället för att bevisa det. Ja, det är en gåta, summerar Axberger, varför mordutredningen avslutades på så osakligt, förnuftigt och laglöst sätt. Alltså, orden är värda att upprepa för de är oerhörda. Osakligt, förnuftigt och laglöst. Ja, hur är det möjligt att i demokratin Sverige går att komma undan med det här? Alltså, det beskriver alltså systemtillståndet. Det handlar om det svenska rättssystemet. Alldeles uppenbart för de som inte har förstått det ännu. Alltså. Och ja, att sedan i de snåla förändringar som gavs unna sig en är av arrogans. Varför tillåts den yttersta ansvariga riksåklagaren Petra Lund att två sina händer efteråt knappt befatta sig med ärendet? Hur kan hon inte ha något som helst att säga om ett osakligt, förnuftvidrigt och laglöst förfarande när landets svåraste, viktigaste och mest traumatiska mordutredning avslutas med ett rättsövergrepp? Hur kommer det sig att medborgare som skriver omsorgsfullt underbyggda inlagor till åklagarämbetet om oriktigheten i det skedda möts av en kompakt mur av maktfullkomlighet? Ja, det här är konstigt. Vad krävs egentligen? Justitieombudsmannens vidräkning med hanteringen som i fjol renderade ingenting mer än slappa fraser av typen "det får stå för honom" och Axbergs bok lär inte heller leda till något eftersom vi är apatiska inför problemets kärna. Vi begriper oss inte på det här. Alltså, vi begriper inte oss själva eller vårt land. Jaha. Om mansvarig åtminstone kände sig förpliktigare att delta i en verklig dialog om den demokratiska offentligheten. Ett samtal där man trängde bakom retorikens dimbanker, bröt ner undanglidningarna, tankefelen och sofismerna och förde oss ner till konkretionen, till tänkande, till bevekelsegrunderna, till avvägningarna. Något är osunt i våra strukturer. Tankstrukturernas inkluderande, och vi behöver sopa rent framför egen dörr innan vi basunerar ut vår regnbågsfärgade förträfflighet. Det finns all anledning att vara försiktigare med att sopa konspirationsteorier och vetenskapsförnekare så fort inte de talar enligt manus. Ja. Ibland är det kontentan av en konspirationsteori just bara det som Hans Gunnar Axberger själv påpekade i sin intervju, eller i Fokus 17/2, när han misströstar om att någon instans kommer att ta sig an frågan. Han tror lite cyniskt då på att rättsväsendet håller ihop här, som man säger. Ja, att man håller ihop skrået och eliterna brukar vara en hörnsten i det konspirativa bygget. Mm. Vad gör vi när det stämmer? Ja. Men det händer ingenting. Ja, kära vänner, det är tunga grejer nu, det får man väl säga. Och med det kan väl vi konstatera att vi har väl gått igenom det här så att det räcker. Det går ju om och om och om igen, som man säger, va. Och
Jag vet inte, det här är naturligtvis en tragedi på några sätt, och ett sätt som är lite komiskt är det här när då Sverige diskuterar undantagslagar, och det är naturligtvis en metod att förstatliga de infrastrukturella funktioner som är vitala för samhällets fortbestånd alltså. Det är helt självklart, och jag vet inte om det är så där för svårt för dem att förstå i allmänhet eller för många. Det kommer att bli fantastiskt, och när man i Omni då skriver om de här ledarna då med Volodarski och Anders Lindberg och så vidare, och historiens farligaste män i Putin och så vidare, ja, då är det ju som det är nu alltså, och där står vi, och nu gäller det alltså att ta med sig sin omgivning på den här resan så mycket man kan. Och man ska inte springa och jaga omgivningen för mycket heller, utan låta omgivningen komma till alltså. Det är så. Det är den vägen vi måste ta i det här. Och med det, kära vänner, så får ju vi tacka för inledningen på den här veckan som blev rätt tät, skulle man kunna säga, har blivit rätt lång också. Och vi hoppas på en trevlig måndagkväll för er, så hörs vi på onsdag blir det då, om det inte händer någonting väldigt dramatiskt. Det är väl hugget som stuck. Men vi ser. Onsdag annars, om ingenting händer.